Kväll, mina damer och herrar. Jonas Forsberg heter jag. Superstolt ansvarig för Osteosrongs verksamhet i Sverige. Jag ska få den stora, stora äran att hålla i den här kvällen, leda från start till mål. Och det handlar om här ikväll är att presentera Osteosrong som verksamhet. Informera om att vi äntligen expanderar. I dagsläget finns vi i Stockholm och Malmö och nu är det alldeles snart dags för Jönköping. Ni som är med och lyssnar här ikväll har anmält er. Ni är baserade i närheten av Jönköping och ni är varmt, varmt välkomna till denna information. Vi vet att det finns en hel del av er som har följt oss i de här 6 åren som vi har varit verksamma nu. Och förhoppningsvis är väldigt exalterade över att vi kommer till stan. Vi vet också att väldigt många av er som lyssnar här ikväll tar del av vår information för allra första gången. Oavsett vad så är ni varmt välkomna och vår absoluta ambition här ikväll är att ge er stort, stort värde med den tiden ni ger oss. Vi vill informera massor och vi vill inspirera ännu mera. Så med det sagt så startar vi igång för vi har mycket, mycket att prata om här ikväll. Då kan man ju fråga sig, vilka är vi? Och vi kan börja med, vem är jag? Som jag nämnde så är jag en av dem som var med och grundade verksamheten här 2017. Så i Sverige har vi varit verksamma nu i 6 år. Min bakgrund är som professionell fotbollsspelare. Det var där mitt stora intresse fanns tidigt i livet, inspirerad av min far. Spelade professionellt. Eftersom jag är uppväxt här i Stockholm så fick jag äran att representera AIK bland annat. Och även spelat professionellt i Grekland. Min karriär tog slut lite tidigare än önskat på grund av knäskador som det så lätt kan göra. Och fick möjlighet att utbilda mig istället. På allra högsta UEFA-nivå som fotbollstränare och även utbilda elever inom idrott och hälsa. Och med den kombinationen av utbildning så har jag varit ansvarig för nationell idrottsutbildning här i Stockholm i nästan 5 år innan jag sadlade om och startade igång den här verksamheten tillsammans med flera, ska jag säga. Förhoppningen är att den här sliden är en av de minst intressanta ikväll. Det ni ska få lära er idag är hur ni kan ta hand om kroppen, bromsa kroppens åldrande, minimera risken för fall och skada och reducera värk till exempel. Och när jag håller de här föreläsningarna så brukar jag jobba med lite handuppräckning. Och vi gör det här idag också för att lära känna varandra lite grann. Så bara för skojs skull, hur många av er som lyssnar här idag skulle vara intresserade av att ha lite mer energi? Hand upp. Många händer som kommer här. 23, 27, 28. Fantastiskt engagemang. Vi ska prata mycket om vad skelettet har för roll i detta och hur vi från Osteosrongs sida kan hjälpa till med ännu mer energi i din vardag och livsstil. Är det någon i den här samlingen ikväll som skulle vilja veta mer om hur ni kan öka er bentäthet? Hand upp. Yes, fantastiskt. Stort engagemang. Hur många av er som lyssnar på den här föreläsningen idag investerar i muskelträning, muskelstyrka och tycker det är viktigt? Hand upp. Majoriteten, fantastiskt. Fortsätt med det. Balans. Är det någon av er som har upplevt att balansen inte är på topp idag? Hand upp. Några av er verkar vara på topp, men många har också känt av att balansen inte är där idag. Och det här är en färskvara, oftast åldersrelaterad, och vi jobbar väldigt aktivt med att förbättra just balans. Hållning. Är det någon som har sett någon som ser ut så här någon gång? Det kanske är du som upplever att du har börjat tappa hållning och längd till exempel. Då ska du verkligen lyssna noga här ikväll. Så hand upp om du upplever detta som en utmaning med hållningen. Japp, det var många. Det här är en intressant fråga. Är det någon av er som lyssnar här live ikväll som inte har ont någonstans? Hand upp. Två av över 100. Fantastiskt.
Det är bra jobbat av er två. Ni skulle egentligen få ta över den här föreläsningen, för ni har uppenbarligen lyckats med någonting fantastiskt som vi andra kämpar med. Skämt åsido, det är väldigt många som söker sig till Östersunds verksamhet idag för att få hjälp med smärtproblematik. Muskelvärk, ledvärk, artrosvärk, fibromyalgi och allt däremellan. Och vi har haft fantastiska resultat under de här 6 årstiden på just smärtlindring. Vi minimerar risken för fall och skada och vi har god effekt på blodglukos. Det innebär att en typ 2-diabetiker ska också vässa öronen här ikväll och verkligen ta in den informationen ni ska få. Ingen benskörhet är vår absoluta ambition att hjälpa till med här i Sverige idag. Visste du, vi kan ta handuppräckning på den också, visste du att vi i Sverige är benskörast i världen? Om du visste det, hand upp. Ja, 15-16 stycken av er. Det är långt ifrån alla. Det ska ni också få lära er idag, att vi i Norden är benskörast av alla på våran planet. Och vi ska få lära oss varför. Det vi ska prata jättemycket om idag och som jag är så där extra exalterad över är att vi ska öppna i Jönköping. Det här är adressen. Det är bara att skriva ner den på en gång. Västra Storgatan 19C. Jag tror inte det kan bli mer centralt i Jönköping. Jag har själv varit där inne i lokalen och det är en fantastisk positionering där flera av er säkert vet då att vi har Jönköpings resecentrum precis framför oss. Vi har till exempel Slottskyrkogården till vänster. Vi har Rådhusparken till höger. Ja, vi ligger mitt i stan. Så är det några frågor kring att vi har hittat en av de bästa lokalerna i stan så tror jag vi kan stänga den frågeställningen nu. Vi är extremt glada och stolta över att få exponera Östersunds verksamhet så mitt i stan som vi kommer få göra. Och det är inte bara vi grundare, ni ska få lära känna några fler snart som ligger bakom det här, utan anledningen till att vi kommer till Jönköping är de här fantastiska människorna som jag har fått lära känna nu närmsta månaderna. Ni kommer se att det finns lite likheter i bakgrund bland annat. Sorab och Sofie med sin Gabriel är de som är initiativtagare till att nu äntligen ta Östersund till Jönköping. Jag är otroligt stolt och tacksam och inspirerad av de här människorna. Sorab har skickat en liten personlig hälsning till er. Så innan vi nu går vidare med den här kvällen och verkligen borrar ner oss i vad Östersund kan göra för dig, hur du kommer få ta tillgång av de här mätmetoderna som vi jobbar med och allt annat som ska erbjudas här ikväll, så vill jag verkligen att ni tar in den här hälsningen som ni får av min kära vän idag, Sorab. Hello, Osteostrong family. I just want to introduce myself and talk a little bit how I came across Osteostrong. My name is Zurab Tiskaridze. I'm a former professional football player. I came to Sweden in 2012 to play for Jönköping Södra. Maybe some of you around Jönköping remember me from those days. I live in Jönköping together with my family. Sophie Hellström and my boy, 4 years old, Gabriel. And currently, I'm head coach of Husqvarna FF. It's a new challenge for me and a new chapter in my life and in football. But this project, which is Osteostrong, is something that is extremely exciting for me and my family. We actually came across Osteostrong when Sophie was walking in Stockholm, and she saw one of the boutiques with something with osteo, and we have our personal reasons for paying attention to those things because Gabriel was born with a condition called OI, and his bones are a little bit more fragile than a regular kid's. And he doesn't produce enough collagen in his bones. So we are always in the lookout for new technologies, new maybe some type of medicine, etc., etc. But we don't want to give him a medicine. So this is a natural way, a biohack to eventually help him with his condition. So that was the reason, one of the biggest reasons to bring Osteostrong to Jönköping. And
this is extremely exciting for us to do and to bring it to Jönköping. And after meeting Jonas and Roban, I dove into the actual problems of Swedish society with having such a high number of osteoporosis patients or people with over 500,000 suffering from this problem. And this is super exciting because we can help the community. We can help so many people with this with these problems, and not only to prevent it, but also to treat it. There is also a category with athletes that is very interesting to help prevent injuries and recover from injuries. But at the same time, the people who is in the risk group starting OsteoStrong as soon as possible, it will be something that is, I think, wonderful to help the society and to help the people who is suffering on daily basis, because you know there's so much research, especially now with OsteoStrong, there's so much research showing how the machines, the biohacking machines, are helping people and reversing osteoporosis. So we are super excited to bring OsteoStrong to Jönköping. We are super excited to finally show where the location is going to be, because it's very central. It's a perfect location. It's very, very central, Jönköping. And we're just excited to bring this concept to Jönköping and to share with all of you. And I will be there. I will be there all the time. And I will meet all of you very soon. Very excited about that. And together with Roban and Jonas, I just want to say big thank you for joining this this conference. And yes, please listen in. And I can't wait to meet you all. Let us begin this journey of OsteoStrong together as soon as possible. Okay. Ciao, ciao. Bye. Tack så mycket för den videon. Jag hoppas ni känner precis som jag glädjen och stoltheten över att få vara en del av det OsteoStrong nu ska ta till Jönköping. Vi kommer att öppna dörrarna i Jönköping någonstans under februari nästa år. Viktigt att tillägga. Så det är vårt absoluta mål att ha allting klart där, och ni som följer den här föreläsningen under den här kvällen kommer vara de absolut första som får möjlighet att komma in i våra center. Det här är den absolut första exponeringen jag har mot Jönköping, så ni är verkligen i framkant. Så grattis till det. Jag ska nu kort ta igenom lite bakgrundsfakta och vilka vi är idag, vilken expertis och vilken erfarenhet vi kommer med. Bra att känna till är att vi är ett globalt koncept som startade i USA med stark inspiration och kunskap från NASAs rymdprogram. En astronaut blir benskör när den är i rymden. En astronaut förlorar balans, blodcirkulation, muskelmassa och så vidare. Och på sättet som NASA har lärt sig hur vi kan förebygga benskörhet, återskapa styrka i kroppen efter rymdfärd, har OsteoStrong plockat ut och använt sig av för oss här på jorden. Fantastiskt. Så vi finns idag i 12 länder och det är väldigt många på gång. Väldigt många besöker Sverige, vilket är roligt. Och en av anledningarna till att studiebesök görs hos oss idag och säkert kommer göras i Jönköping framöver är att Sverige var först utanför USA. Vi har flest år av praktik utanför USA och vi är förmodligen de som gör det bäst idag utanför USA. Och det är vi väldigt stolta över. Det ska vi vara. Som sagt, vi har hjälpt tusentals svenskar idag. Vi finns i 4 anläggningar. Jönköping kommer bli vår femte. Stockholm har 3 etablerade anläggningar som har jobbat på här nu i snart 6 år. Och Malmö är inne på sitt femte år. Så väldigt, väldigt många medlemmar har gått igenom våra maskiner här de senaste 6 åren. Och i dagsläget har vi ungefär 1300 registrerade medlemmar som kommer in veckovis och tar del av vår metod. Vi är stolta över er allihopa. Jag vet att några av er sitter med och lyssnar här ikväll. Ni är fantastiska. Att föreläsa, det är också en av våra expertiser och något som vi kanske tycker är allra roligast. Att få göra som vi gör ikväll. Dela med oss av kunskap och erfarenhet
som vi menar är livsviktig. Och det är inte så svårt att dela med sig av kunskap på det här området, för jag tror att många av er som sitter här ikväll har fått väldigt lite. Även om ni har varit i kontakt med sjukvård, vårdcentraler, läkare, vem det än är, så upplever vi och har lärt oss under de här 6 åren att det verkligen kan fyllas på med kunskap och erfarenhet på det här området. Så att föreläsa är någonting som vi gör i snitt en gång i veckan, året runt. Och något vi har gjort i 6 års tid. Så det blir x antal 100 sådana här föreläsningar som vi har gjort. I många fall så är det jag som håller i dem. I många fall har jag med mig min kollega Dr. Malin Nilsson. Och ibland kan vi ha gästföreläsare med oss. De är alltid lika spännande och man vet aldrig vem som kommer och lyssnar och vilka frågor ni har. Och idag så kan ni i våran chatt här skriva in frågor och funderingar, så kommer jag i omgångar, framförallt i slutet av föreläsningen, gå in och titta och se vad det finns för frågor och funderingar från ert håll. Och på så vis stötta er. Så att ni som är med live här ikväll kan alltså ta del och kommunicera med mig och Robban, min medgrundare som sitter här bakom skärmen och ser till att det tekniska fungerar. Så vi jobbar med samarbeten idag. Vi jobbar med Karolinska Institutet som har utfört en studie på oss, en klinisk studie som kommer bli världsledande när den presenterar i sättet den har mätt och tittat på förändringen på bentäthet kopplat till traditionella träningsmetoder och Osteostrong. Vi har haft nästan 100 patienter in hos oss, jag tror det blev 96 till slut, som har gått hos oss i 9 månader. Och så kommer det mätas före och efter tester på fantastiska vis. Vi jobbar med BMC som finns i den här lokalen i Solna, som utför de här DEXA-mätningarna, den här fulla utredningen på osteoporos, där man röntgar höft och ländrygg och får en tydligt svar på hur ens bentäthet är och mår idag. Vi samarbetar med 1,6 och 2,6 miljoners klubben. Det är en klubb och förening som jobbar hårt för att driva på med forskning och lyfta upp kvinnorelaterade medicinska fall och områden som idag i många fall är eftersatta. Och då är ju benskörhet ett av de främsta att prata om. Så där har vi en tydlig synergi och kan hjälpas åt. Och sen har vi studier på gång världen över som vi ska lära känna lite strax. Och en som presenterades i somras från våra vänner i Grekland. Flera av er har säkert hört om oss, läst om oss eller åtminstone uppmärksammat att benskörhet lyfts mer och mer i media. Och det har gynnat vår verksamhet väldigt mycket då fler och fler söker frågor och svar och vill jobba icke-medicinskt eller på ett medicinskt vis eller i kombination för att komma vidare här och förebygga frakturer. Och det här är vi väldigt stolta över och det har aldrig varit roligare att jobba med Osteostrong. Så det är lite kort om oss. Nu har vi lärt känna varandra lite grann. Nu ska vi flytta över fokuset på vad vi faktiskt kan göra och vad som erbjuds för er här under kvällen. Och det som är liksom huvudrubriken och det ni kommer ta med er hem här ikväll bland annat, det är att när vi förändrar skelettet och dess kvalitet så kommer det påverka hela din rörelseapparat. Så oavsett om du är en atlet som sitter och lyssnar på det här ikväll eller en benskör 90-årig man eller dam, så kommer ni alla kunna lyfta er fysiska nivå därifrån ni är upp när ni får effekt på skelettet. Och då kommer vi tillbaka till den här sliden och det summerar egentligen hela vår möjlighet att hjälpa till. Att jobbar vi med grunden och bentätheten så kommer allt annat att lyftas med detta. Och i slutändan så är benskörhetsproblematiken något av de mest eftersatta områdena idag som vi då kan hjälpa till med. Jag nämnde det tidigare. Jag är inte ensam i det här bolaget och jag sitter faktiskt inte på den bredaste och grundaste kompetensen. Det är Dr. Malin Nilsson här på bild som har satt ihop presentationen ikväll och egentligen allt jag kommer ge er ikväll har jag helt eller delvis fått ärva i form av Malin Nilssons erfarenheter och kunskap. Det är en fantastisk vän och driven kvinna ska ni veta. En av dem i Sverige som har forskat mest på benskörhet. Snacka om att ha valt en rätt lagkamrat här. Och med hennes expertis så har det hänt väldigt mycket i och runt vår verksamhet som vi kommer presentera nu framåt. Hon har ju utvecklat ett benersättningsmedel bland annat som används vid svåra krossskador.
Om en person ramlar illa här i vinter och bryter armen på 6-7 ställen så är det ofta benskörhet som kan ligga till grund för en sån illa fraktur. Och då kan det behövas operation och att du ersätter det skelettet mot någonting som är konstgjort. Och i det här fallet har Malin ett sånt patenterat och framtaget tillsammans med en ortoped i Lund. Så hon är fantastisk och är våra medlemmars medicinska kompetens och en rådgivare för oss och vår personal och medlemmar. Och ni ska få lära känna henne lite kort nu. Hon har skickat en hälsning till er. Skickade hon in här efter lunch. Här kommer hon. Hej på er! Malin Nilsson heter jag och jag är medgrundare till Osteostrong Sverige och även forskningsansvarig och har varit inblandad i den stora studien som vi kör nu på Karolinska Institutet och Karolinska sjukhuset. Jag är jättestolt och glad över att vi kan presentera det här konceptet för er i Jönköping. Det ska bli superspännande att komma i kontakt med er och höra hur intresset är för att stärka sitt skelett och få en starkare kropp och mer energi. Vi på Osteostrong jobbar ju hela tiden med att man ska må så bra som möjligt, så högt upp i åldern som möjligt. Och man kan stärka sitt skelett oavsett om man har väldigt mycket benskörhet eller ingen benskörhet alls. Så att man är helt oberoende av hur en skelett ser ut idag så kan man alltid stärka det. Och med styrkan på skelettet kommer även styrkan på musklerna och att man får mer energi och har lust att göra mera saker. För mig var det här väldigt tydligt när jag testade Osteostrong första gången. Jag fick liksom som en kick. Det var jättehäftigt att se och jag är själv förvånad över det här för jag jobbar med forskning hela mitt liv och ja, jag kunde inte riktigt förklara vad det var som gjorde, men det är någonting speciellt som händer i kroppen när man får ta i ordentligt under en väldigt kort tid. Det blir intensivt och man får en väldigt snabb effekt av det. Så ta chansen, lyssna vidare på presentationen som Jonas ger idag och så hoppas jag att vi snart ses i Jönköping. Jättekul! Hej! Där har vi Malin. Precis lika trevlig och glad som hon ser ut. Och som sagt, ett enormt stöd för oss i vårt arbete. Vi ska komma in nu på den här mätmetoden som vi jobbar med och som alla som tar del av den här föreläsningen ikväll kommer få möjlighet till. Jag säger direkt nu att alla ni som kommer vilja göra den här mätningen kommer ha möjlighet att göra det i samband med att ni startar igång ett medlemskap med oss. Vilket vi tror att många kommer vilja göra. Och om det inte skulle gå den vägen så kommer ni under januari eller början på februari bjudas in för att göra den här mätningen i Jönköping då. Och om vi nu ska prata lite kort om just den här mätningen så är det så att vi har alltså möjlighet att med ultraljud, en Achilles Express-metod, fastställa bentätheten i ert hälben. Och det innebär att vi kan göra en snabb och effektiv screening och på så vis också göra ändå en första utredning på hur det ser ut för er. I samma andetag så vill jag också säga att det här är en mätmetod som är just en screening och den fulla osteoporosutredningen görs via en DEXA-röntgen på höft- och ländrygg. Så att det här verktyget har vi använt oss av i 6 års tid för att mäta förändring på er. Ett startvärde och sen kunna se hur värdet förändras i positiv riktning över tid. Så vi har medlemmar som har mätt sig i 5 omgångar under 6 års tid nu och då kan vi tydligt se förändring. Så om vi tittar på den här skalan så kan man se att det finns ett grönt, ett gult och ett rött område. Och när man mäter bentäthet så är det ett T-score som man vill få ut. Vi kan ha lite handuppräckning här igen. Hur många som lyssnar på den här föreläsningen ikväll har mätt sin bentäthet någon gång förut? Hand upp. Ja, drygt 20 stycken av er. 20-25. Det är alltså inte ens en fjärdedel av alla som lyssnar på den här föreläsningen. Och då är väldigt många av er män och kvinnor över 60. Och det skulle jag säga är skandal. Men det är inte ert fel. Det här är ett systemfel som finns i Sverige idag där vi inte jobbar preventivt. Vi jobbar inte med förebyggande mätningar
och insatser, tyvärr. Ännu, ska jag säga. Det här verktyget som vi har skulle vara ett väldigt snabbt sätt att få en första koll och kunna skicka en person vidare för en full utredning. Och det är precis så vi jobbar. Vi ställer inga diagnoser, men vi kan få en första indikation och se hur ni ligger till utifrån er ålder och sen rekommendera vidare. Men jag skulle säga att oavsett om du har mätt hälen eller inte och oavsett vad hälen visar, så kommer jag rekommendera alla män och kvinnor över 50 att göra en sådan här mätning på höft och ländrygg i slutändan för att få ett tydligt svar på hur bentätheten faktiskt ser ut i de här viktigaste områdena på kroppen. Men om vi bara avrundar den här sliden så kommer ni alltså ha möjlighet att göra det här kostnadsfritt som medlem hos oss. Och det här kommer ni också kunna följa upp kostnadsfritt med vår hjälp. Så det är ett jättefint verktyg för oss. Och om man har noll på T-score-skalan, det är den här skalan som ni ser längst ut till höger på den här bilden, då motsvarar det 100% av frisk och stark benvävnad. Och det ser man i regel hos en man eller kvinna mellan 20 och 30 års ålder. Så om du är en person som lyssnar på den här föreläsningen nu som har passerat åldern 30, så kan du förvänta dig att din bentäthet har börjat försvagas. Om du är en kvinna närmare 60, då kan du förvänta dig att ditt hälben och rygg och höft kommer befinna sig på det gula området som benämns som osteopeni. Och om du är en person som närmar dig 80, 75, 70 till och med, så kan du börja förvänta dig att skelettet är benskört någonstans på kroppen. Oftast är det inte hälen som indikerar de svagaste värdena. Varför då? Jo, hälbenet sitter ju längst ner på kroppen. Det är det jag står på just nu och hela min kroppsvikt tynger ner det här hälbenet. Det här innebär att det finns inget annat ben i kroppen som får så mycket belastning på sig som just foten. Och därför är hälbenet i regel ett av de starkaste benen vi har på kroppen. Så det här är alltså hälmätningen och den mätmetoden som alla i Jönköping som lyssnar här idag kommer få ta del av, och alla kommer få göra den fortsatt som medlemmar hos oss i ett utvärderingssyfte. Har du fler frågor kring den här mätmetoden nu, skriv det i chatten. För Robban och jag kommer gå in och titta här sen och kommer kunna svara er både under föreläsningen och i efterhand gå in och hjälpa er. Så det hjälper oss också med feedback på vad som kan bli ännu tydligare. Så, då ska vi se. Så att när man mäter hälen så får man ut ett kvitto och ett resultat som vi kommer gå igenom med er på plats och utbilda er på vad det innebär. I slutändan så är ett T-score direkt kopplat till en frakturrisk. Så för er 2025 nu som har mätt bentäthet, så kan det vara så att ni har fått hem en rapport, ett papper, som visar vad ni har för T-score i höfterna och i kotorna som har mätts. Och har man då ett T-score på 0 upp mot 1 plus, då har man en normal, frisk och stark bentäthet. Jag själv som har en elitkarriär som är nyligen avslutad och jag är man i mina bästa år, jag har plus 2,1. Jag har alltså en bentäthet som ligger över det normala, som är friskare på den här gröna sidan. Men många då som kommer in till oss och mäter bentäthet efter åldern 50 kommer kunna fånga upp ett värde på minus 1 med en fördubblad frakturrisk, minus 2 med 4 gånger förhöjd frakturrisk, eller i värsta fall minus 3 eller minus 4. Och då ser ni att vi är uppe på 8 av 16 gånger förhöjd frakturrisk. Och då är det ju akut risk att skada sig om man sätter sig klumpigt eller ramlar omkull här vintertid. Det börjar bli halt på trottoarer och liknande. Så det här kommer vi utbilda er på när ni kommer in till oss. Våra medlemmar rekommenderas att göra en DEXA-mätning när de startar ett medlemskap hos oss. I Stockholm idag samarbetar vi just med BMC och det är Annette som ligger här som utför våra DEXA-mätningar. Det är bara 4 meter från där jag står nu. Och då kommer man få ett sånt här fullvärdigt referensvärde från de 4 nedersta ryggkotorna och både höger och vänster lårbenshals. Och sen gör våra medlemmar en återmätning på det här efter 75 besök om de vill. De köper till en sån rabatterad mätning privat då. För det är inte alla som får sådana här mätningar via sjukvård, inte ens om ni skulle be om det. Tyvärr, i Sverige så mäter vi oftast bentäthet när då? Jo, när vi bryter oss.
vilket vi menar är alldeles för sent eftersom då är skadan redan skedd. Vi bör kunna förekomma väldigt många frakturer genom att mäta i tid och sedan sätta in insatser. Vi var med i Almedalen i somras. Det handlar ju nu om att trycka på politiker och sätta upp benskörhet och osteoporos högt upp på listan av vad vi ska fokusera på för att vända den här negativa trenden som vi har i Sverige idag. Och ni ser lite siffror på det här till vänster. Det här är alltså färska siffror från året. Det är Anna Spångius som står till höger i bild där. Det är en av Sveriges ledande geriatriker som höll i den här föreläsningen. Och ni ser hur många antal frakturer vi har årligen. 2034 förväntas 161 000 frakturer kopplade till benskörhet att ske i Sverige. Dagligen idag så är det 338 personer som bryter sig dagligen. Och under min föreläsning idag, som är ungefär lika lång som Annas var då, så kan vi förvänta oss att 28 frakturer kommer att ske inom Sveriges gränser. Och det här kostar pengar och det är lidande för individen. Pengamässigt ligger kostnaden nu grovt räknat på 23 miljarder för de samhällskostnader då som de här vårddygnen och vårdkostnaderna står för. Så det är en otrolig kostnad som vi måste ta tag i och vi är glada att kunna påvisa en effekt här med våran metod. Och just den effekten kommer vi kunna läsa mer om i en studie från Karolinska. Första rapporten förväntas komma i mars, fick vi veta nu, 2024. Så att studien är avslutad. De 96 patienterna som har gått hos oss är klara. Alla har kommit igenom vårt system med ett besök i veckan och är helskinnade på andra sidan. De har högbelastat kroppen med hjälp av våra maskiner och kunnat då ta del av där utan några skador, vilket är ett första jättefint resultat. Resten av resultaten får vi vänta på. Och de kommer vara i den högra kolumnen då olika typer av fysiska tester, lungfunktion, fysiska aktivitetsnivåer, fysiska aktivitetsvanor och framförallt utfallsmått på skeletthälsa. DEXA-röntgen, blodprover med biomarkörer och sen en biopsi. En liten nål som sticks in i smalbenet på de här stackars deltagarna för att mäta förändring av styrka i benet före och efter, just när det kommer till struktur. Så noga mätinstrument har aldrig använts samtidigt och det har heller aldrig tidigare jämförts två fysiska aktiviteter samtidigt kopplat till bentäthet. Man har alltid tidigare mätt träning mot de som är helt passiva. Och då har det självklart varit så att de som tränar har fått bättre resultat. Men här tittar vi på klassiska träningsmetoder från GH med gym och gruppgymnastik kontra OsteoStrongs korta, snabba, effektiva insatser då, som ni ska få lära er mer om här alldeles strax. Och nu kommer vi till någonting som är väldigt spännande. För den lilla videon som ni ska få titta på nu på en 5 minuter ungefär är den videon som uppvisades för 7000 endokrinologer i somras. Det är en studie som nu publiceras, den är klar, som påvisar OsteoStrongs tydliga effekt på bentäthet och det här T-score som man pratar om. BMD står för Bone Mineral Density, kommer vi höra i videon här att vi har effekt på, och T-score. Det är de värdena man tittar på och har gjort i den här studien. Så nu får ni hålla till godo med en grekisk genomgång på engelska om den här studien. Den är på några minuter så ska jag summera den för efteråt. Håll till godo. Dear colleagues, welcome. My name is Dektaria Papadopoulou and I am endocrinologist from Athens, Greece. In the following 3 to 5 minutes, I would like to share with you our experience from our study regarding osteoporosis and OsteoStrong. Osteoporosis is a chronic disease characterized by low mineral density of the bone and deterioration of its microarchitecture. It is associated with sarcopenia and other chronic diseases as well as high bone fracture risk. OsteoStrong is a strengthening method that is based on osteogenic loading for 12-minute sessions every week.
Our study was conducted at URI and we included 140 postmenopausal women with osteoporosis of the lumbar spine. These women were divided into groups. The first group was subdivided into other groups, those with medication and those without medication, along with osteosterone. And the second group included women who had either anti-osteoporotic medication, but no exercise, or women who had no medication at all. The results are the following. In the first group, with no medication and only intervention with osteosterone, both BMD and T-score were statistically significant increased. In the second group of the group A, where the people had anti-osteoporotic medication and intervention with osteosterone, had statistically significant increased BMD and T-score. The other group, the control group, that included people who had anti-osteoporotic medication in its first subdivided group, showed the significant efficacy of anti-osteoporotic medication. This was expected, but the other group, as was also expected, showed that we had only deterioration of BMD. These results showed that osteosterone has a significant effect on increased BMD in people with osteoporosis, and it can be also synergistic with anti-osteoporotic medication when we believe that it must be given to our patient. Osteostrong is a new physical method, no use of medications, against osteoporosis. It's an impressive method in my opinion, because in only 12 minutes a week, using different organs and exerting pressures in vulnerable bones, such as the bones of the spine or of the hips, I consider this initially hard to believe, but it was shown in a recent study, 12 minutes a week, bone density increases without any medications. Bone is a live tissue. It's not a stone. It has cells that respond to both pulling and pushing. And osteostrong is a method that uses a certain amount of pressure, usually 4.2 times the body weight, on the bones of the spine and the hip. Där hade vi den delen, och det kanske var svårt för vissa att hänga med, men det korta och det tydligaste budskapet som kom därifrån nu då, det är att vi har kunnat se tydliga och signifikanta resultat på våra utövare. Där, i det här fallet så var det kvinnor över 50 som deltog under 12 månaders tid i Aten, och en gång i veckan fick den här högbelastande energin genom höfter, ryggrad, armar, axlar och ben en gång i veckan då. Och det som är kul att se här, som många också frågar oss många gånger när de kommer: hur går det här om jag vill kombinera med medicin till exempel? Och då går det utmärkt, ser vi i den här studien. Så oavsett om du jobbar med osteostrong utan medicin eller om du kombinerar med medicinering, så kommer du ha effekt med osteostrong. Hand upp alla som tar del av den här föreläsningen ikväll som medicinerar för benskörhet idag. Eller har gjort någon gång. Hand upp. Ja, vi ser. Vi är drygt närmare 20 stycken. Och vi ska prata lite om medicinerna längre fram. Och vad de har för styrkor och svagheter. Om vi går vidare så ska vi se. Nu kommer vi komma in på lite
kunskap om skelettet och hur det fungerar i kroppen på det här området. Det kan vara väldigt spännande att lära sig mer om det. Jag ska se om jag kan släppa in Robban på chatten här åt vänster så han kan börja prata mer medan vi... Det verkar vara att vi får gärna titta lite längre fram. Vi återkommer med det. Benmassan försvinner med åldern, ska ni veta. Den här bilden visar då hur cykeln ser ut. Ni ser att vi föds med ett väldigt ofullständigt skelett. Det är väldigt mjukt, det är väldigt kort. Ni har alla vuxit och blivit lite längre sedan vi startade resan här på jorden. Och under tonåren så ser vi att vi har kraftig bone growth. Mellan åldern 10 och 20, då ska en pojke eller flicka vara så aktiv han eller hon bara kan för att nå sin absoluta peak bone mass. Så i Sorab och Sofis fall så har vi Gabriel som behöver se till att röra på sig, hoppa och skutta och leka som alla andra barn för att optimera hans bentillväxt så gott han kan. Och sen har vi hormoner då som stöttar det här lite olika hos män och kvinnor. Så att när vi når åldern 25, där någonstans peakar vi. Ni kan många säkert relatera till att kroppen tålde väldigt mycket vid 25 års ålder. Den hade lätt att utveckla kraft. Den var snabb på att återhämta sig. Du hade spänst och ork. Och man kunde slarva med både kost och sömn och ändå ha kraft. Och då är vi fysiskt på topp. Och bentätheten är verkligen som starkast. Sen ser vi att det börjar vika av efter 30-40 där någonstans. För kvinnor, om vi tittar på den rosa kurvan, så ser vi också en ruschelbana utför efter 50 års ålder. Och det här är menopausen som kickar in. Flera av er kan säkert relatera till att ni har gått igenom den perioden och tappat längd, kraft, muskelmassa, spänst, energi, sämre kvalitet på hud, hår och naglar, allt vad det kan vara. Och skelettet gör en djupdykning oftast under menopausen. En skräckexemplet är kvinnor som tappar över 5% om året av sin bentäthet under kanske en 8-9 års period. Då är man från väldigt frisk och stark till väldigt skör och svag på en 10-15 års period. Och det händer väldigt många och det här är också väldigt ärftligt hur mycket den här övergångsåldern kommer att påverka dig. Så det kan vara värt att kolla med mamma och pappa om det går, eller bläddra i familjealbum och ta reda på hur vart det med längden, hur vart det med hållningen, hur många frakturer blev det, för att kanske ana vad du bär på för arv här. Det som är intressant och som står högt upp på sliden här, det är att benmassan försvinner med åldern, liksom muskelstyrkan. Och det vill jag verkligen trycka på. För dig som idag prioriterar muskelstyrka som träningsform, så ska du veta att du kommer aldrig få bättre effekt och styrka i kroppen än vad skelettet tål att bära. Det finns ingen av er som lyssnar på den här föreläsningen ikväll som har starkare muskler på kroppen än vad skelettet tål att bära. Och det gör och får er att förstå då hur viktigt det är att bibehålla skelettet friskt och starkt hela livet. Och så här ser benen ut inuti i en förenklad form. Skelettet är inte vitt och solitt genomgående, utan det är ihåligt och de här inneväggarna heter trabekler. Så om man skulle såga upp en lårbenshals och titta in i den så skulle den se ut så här. Och hos en 30-åring så kommer den vara tät och frisk och elastisk och stark. Lite som en frisk och stark trägren kommer den tåla mycket belastning. Den kan svikta till viss del och kommer ha väldigt svårt att få en fraktur kontra det benet hos en 50-åring som redan där kan förvänta sig en urkalkning på kanske 15-20% i vissa fall. Och då kan man ju förstå att om det här skulle vara en ryggskjotas innehåll och så hoppar vi från en hög höjd och landar, så skulle den 30-årings ryggskjota då absorbera den här kraften på ett bra sätt, medan 50-åringen med stor sannolikhet skulle kunna få en kotkompression, skada. För även elasticiteten försämras när bentätheten försvagas. Och då kan man likna 50-årings skelett mer med en torr kvist eller trägren, där vi då får ett brott på en sån del vid hård belastning. Varför blir vi bensköra? Här har Malin
satt upp en väldigt förenklad bild på två typer av celler. Visste ni att ni hade, hand upp om ni kände till att ni hade benätande celler och benbyggande celler? Ja, ganska välutbildat gäng ändå, ungefär 20 stycken. Ett par stycken som får mycket information här ikväll och ny information. Så osteoklaster, det är benätande celler. De har en jätteviktig roll i att bryta ner försvagat ben för att sen osteoblasterna ska kunna bygga nytt och friskt ben hela tiden. På 7 år har de här två typerna av celler bytt ut varenda cell i ditt skelett. Det fanns en jättefin filmanimering på det här från Vetenskapens värld för 2 år sedan snart. Jag tror Kroppens internet hette den. Där man filmade de här cellernas arbete och hur skelettet byts ut hela tiden. Och hur man pratade mycket om hur icke-belastning då kunde skapa benskörhet. För att de här osteoblasterna blir aktiva och osteoklasterna blir övervägande fler. Och skelettet bryts ner. Det här ska vi prata mer om längre fram. Att åldern har påverkan på bentäthet blir då givet utifrån de könshormonsförändringar till exempel som sker. Att vi tappar östrogen och testosteron i takt med att vi åldras. Men det är också så att könshormonet och klimakteriets intåg kommer ha påverkan. Så att har man tidigt i livet drabbats av benskörhet eller av in i övergångsåldern menar jag, så kommer man snabbare kunna förvänta sig att bli benskör. Så är du en man eller kvinna som har fått konstaterat låga östrogennivåer, testosteronnivåer redan vid 40 års ålder eller 30, så bör du ha extra koll på din bentäthet. Ärftligheten är verkligen en av de största faktorerna som leder dig mot benskörhet eller inte. Så jag brukar skoja och säga att valet av föräldrar är väldigt viktigt här. För där får vi våra gener, där får vi vår styrka väldigt mycket och våra förutsättningar att jobba med. Men oavsett vad de förutsättningarna är så är det bra att veta om dem och jobba med dem. För alla kan, precis som Malin sa i sin video, jobba med sin bentäthet och förändra den. Oavsett om den är stark och frisk idag eller svag och skör. Hand upp om du är en stillasittande person idag. Hand upp. Ja, några modiga som räcker upp handen här. Det brukar vara få på mina föreläsningar, men här i Jönköping är vi rakryggade. Ni ska veta att i Sverige så är vi ett av de mest stillasittande, folket i världen. Vi är världsmästare på att sitta på rumpan, att sitta still. Och det här leder då till benskörhet i förtid av en stillasittande livsstil. Bra att känna till. Om du har överkonsumerat alkohol eller tobak under ditt liv eller känner någon som har gjort det, så bör du gå och mäta din bentäthet nu. För det är en viktig kunskap att ha då vi ser tydligt negativa effekter på sån överkonsumtion där. Sjukdom. Väldigt många har ju otur i livet. Även de som sköter sig kan bli sjuka. Cancerbehandlingar blir ju fler och fler, många fler än vad vi skulle önska. Och att gå igenom en sån process innebär dels cellgifter som kan bryta ner kroppen kraftigt. Men då ska ni veta att kortison, är det någon som lyssnar på den här föreläsningen som äter kortison, hand upp, tablettform? Det är hela tiden där runt 20 stycken. Då ska ni veta att har ni medicinerat med det över en längre tid, alltså 3 månader eller mer, så kan det tydligt skada skelettet och processen mellan de här två cellerna. Det ser vi gång på gång hos oss, hur medlemmar kommer in, blir medlemmar och då redogör för sin medicinska historia och där kortisonbehandling har funnits i flera år i många fall och skelettet har snabbt tappat kvalitet. Vi har även Levaxinbehandlingar. Är det någon ikväll som har tagit Levaxin, hand upp eller tar? Många. Det är ju ett sätt att reglera hormonutsändring från bisköldskörteln. Och har man problem där så kan man med stor sannolikhet tro att skelettet också kommer ha försvagats. Sen har vi ju många andra typer av mediciner som man kan ana har negativa effekter. Så att går man på en stadig regelbunden medicinering med tabletter så tycker jag att ni ska mäta er bentäthet i förebyggande syfte. Vad kan vi göra? Det här är ju det vi brinner för.
Det här är det vi vill hjälpa till med. Det är det här som Sorab och Sofie är så exalterade över att ni nu kommer få tillgång till. Så Malins första fråga till er är, sysslar ni med hög belastning idag? Utsätter ni er kropp för hög belastning, tycker ni? Vi ska prata lite mer om vad det är, men bara spontant, hand upp om du upplever att din kropp får hög belastning regelbundet. Mm. 15-20 stycken som gör det. Vi ska se strax vad forskning menar är hög belastning och någonting som skelettet kan reagera på. För det här är avgörande för hur ditt skelett mår idag och kommer må framåt. Äter ni en näringsrik kost? Hand upp. Bra. Det här är ett hälsosamt gäng, Robban, som vi har att göra med. Bra, Jönköping går i bräschen. Och när vi pratar näringsrik kost kopplat till skelettets behov så är det kalcium, magnesium, K2, en vitamin, K2. Och sen, vad sa jag, kalcium, magnesium, K2 och D-vitamin. Där har du fyra komponenter som tydligt stärker ditt skelett. Och om vi pratar D-vitamin nu en stund så är det ju så att om ni tittar ut genom fönstret nu så kommer ni se att det är kolsvart. Det är det både i Stockholm och Jönköping nu. Och det innebär att vi har brist på solljus, vi har brist på D-vitamin just nu och det kommer fortsätta fram till maj innan vi börjar få optimala upptag av detta via solljuset. Och det påverkas egentligen av solens positionering. Att den står tillräckligt högt för att ge oss fullt näringsupptag av solljus. Ni ska veta att om ni ställer er i trädgården i sommar, i juni, kliver ut lunchtid i bikini eller badbyxor eller lättklädda så att stora delar av kroppen exponeras av solljus, så kommer kroppen naturligt att absorbera solljuset och omvandla ungefär 10 000 enheter D-vitamin i kroppen. 10 000. Om ni tar en daglig dos D-vitamin från en tablett via apoteket till exempel, får ni mellan 400 och 800. Det är vad Sverige tillåter en tablett att innehålla idag när det kommer till D-vitaminenheter. Vi är lägst i världen att tillåta de här nivåerna. Vi är väldigt restriktiva. Men det leder också till att vi får D-vitaminbrist, vilket är en av de främsta orsakerna till att vi i Sverige är benskörast i världen idag. Så kalcium brukar Malin prata om, tas upp lättast via det gröna växtriket. Så gröna grönsaker, gröna blad, broccoli, spenat, den typen. Kommer ni hitta mycket kalcium och mycket K2 i. Ni var ju flera som räckte upp handen på läkemedel. Att ni tar ett läkemedel idag för att förebygga frakturer och stötta skelettet. Och då kan vi gå tillbaka en slide och utbilda er lite grann. Hur många av er som har tagit medicin för det här har tagit alendronat, den här veckotabletten, hand upp. 15-20 stycken. Okej, okay, det är många. Vi har stor erfarenhet av vad de här medlemskapen gör. Och det är alltså osteoklasterna som slutar jobba. Osteoklasterna slutar att jobba när ni tar den här medicinen. Så det är en bromsmedicin ni får. Ni bygger alltså inga mer benceller än vad ni redan gör men när ni tar den här medicinen. Men ni bromsar osteoklasternas arbete. Så för att då få mera friskt skelett, vilket alla vill ha, så måste det till en sak. Belastning. Enda sättet att bygga mer skelett är att regelbundet belasta skelettet tydligt. Så med de mediciner ni får idag, flera av er får säkert en infusion. Det är en droppform en gång om året eller sprutor. Ja, flera som räcker upp handen på det. Det innebär att ni får samma typ av medicin i olika former. Och många av våra medlemmar har kanske valt att ta sprutorna istället för veckotabletter för att det har att lättare att förhålla sig till det bara en gång om året behövs göra en insats. Men det kan vi prata mer om individuellt när ni kommer in till oss eller om ni skriver till oss. Men jag vill slå ett slag för den här belastningen. För nu ska vi börja komma in på vad Osteostrong faktiskt gör och jobbar med. Och det är belastning som vi erbjuder. Vi är ingen medicinsk rådgivare. Vi jobbar inte inom sjukvård utan vi har patenterade maskiner.
Återigen inspirerad av NASAs träningsprogram där vi kan då högbelasta skelett. Och ni räckte upp handen ganska många av er och menade på att jag belastar min kropp tungt. Och det som forskningen visar då, vi kan ta astronauter som ett exempel, är att när vi hamnar i icke-belastning. En astronaut är ett väldigt bra exempel, för när de flyttar upp i rymden, män och kvinnor, i sina bästa år som vi skickar upp i rymden, så blir de bensköra där uppe. Visste ni att de tappar sin bentäthet med ungefär 3% i månaden när de är i rymden? Så är det. 3% i månaden tappar en astronaut när de befinner sig i rymden. Och de kan många gånger jobba där uppe i både 10 och 12 månader. Det innebär att de går igenom ett helt klimakterie, de här män och kvinnorna, under sin rymdfärd och kommer ner rejält försvagade. Idag vet NASA om det här och astronauterna tränar i rymdraketen för att förebygga att skelettet ska bli skört. Och de gör det på liknande vis som vi jobbar med i våra maskiner, med statisk belastning där man pressar och drar mot fasta motstånd. Så ni förstår då hur responsivt skelettet är och hur snabbt det kan reagera på att ni inte rör på er. Så jag brukar skoja och säga att flera av er, ni simulerar att ni är astronauter när ni ligger i soffan hela veckan och får då den här icke-belastningen på kroppen, vilket snabbt kan resultera till en nedbrytande process i skelettet. Det är jätteviktigt för er att ta till er det och känna till det. Så för att summera hur den här funktionen går till, så har vi ett hjärnkontor högst upp i huvudet som via nerver och nervsystemet känner av vad som händer i skelettet. Och hjärnan styr ju nästan alla processer i kroppen, och den grunduppgiften som nervsystemet har, det är att få oss att överleva. Och det som händer när man kommer till oss till exempel och högbelastar sin lårbenshals eller sin ryggrad är att vi ställer nya krav på den här strukturen. Vi lägger högre belastning på kroppen än vad som är möjligt att göra på ett säkert vis, till exempel på ett gym eller via en lång promenad eller springa, hoppa eller vad man nu annars ska göra. Och då triggar vi något som heter Wolfs law, som säger att ben och muskler anpassar sig och reagerar på tung belastning. Det här är gammal kunskap som har funnits länge, men som i många fall ännu inte riktigt har nått ut till allmänheten, och inte ens sjukvården tar till sig den här fantastiska egenskapen som kroppen har att självläka och bygga upp sig när den får hjälp. Här har Malin satt in en metastudie. Den visar oss hur det går för oss i olika scenarion. Så de det går sämst för, det är de längst ner till vänster där. Det är de som har brist på aktivitet och som har brist på kalcium i kroppen. Och det här låter ju som en typisk svensk, eller hur? Så den som ligger i soffan mycket idag och bor i Sverige och får brist på solljus kommer alltså ha snabbast nedbrytning. Det visar forskning. Så vi i Sverige representerar mycket den här kategorin där vi har en stillasittande livsstil. Vi har ett klimat som är mörkt och vi kanske har en kosthållning som inte alltid är helt givande. Nästa grupp, no activity står det. Det är en grupp som har lika inaktiv livsstil men som har kalcium och D-vitamin i höga doser. Tillgång till det kanske, bor närmare ekvatorn. Då går nedbrytningstakten i halvfart. Hand upp om det är någon som lyssnar på den här föreläsningen som skulle vilja åldras i halvtakt. Är det någon som skulle vilja åldras i halvtakt? Ja, majoriteten skulle det gissa jag. Det är en ledande fråga. Men då kan ni ta till er forskningen som visar här att bara genom att sköta kosthållningen så kan ni alltså reducera och halvera nedbrytningstakten. Så D-vitamin, kalcium, K2 och magnesium. De värdena ska ni börja titta på i er kost. Och kanske till och med mäta det här i blodet för att se om ni har brist. Nästa nivå. Walking eller promenader. Jag hoppas att ni allihopa är ute och går mycket eller till och med springer. Gör ni det? Hand upp. Går ni långt? Långa promenader kanske. Går ni fort? För promenader har i forskning inte
visats vara särskilt effektivt när det kommer till att förebygga frakturer och bygga upp skelettet, utan det bromsar nedbrytningstakten. Så du som är ute och promenerar kommer ha en långsammare nedbrytningstakt än någon som ligger i soffan hela dagen till exempel. Ni kommer ha en långsammare nedbrytningstakt än någon som bor på månen, om man ska ta det som ett exempel. Så att det har en effekt. Det är en belastningsform som framförallt fotled, underben, knäled och kanske femur känner av till viss del. Men vi kommer till lite mer forskning strax som visar just varför promenader inte är det mest effektiva sättet att bota benskörhet eller hålla oss helt friska. För jag tror att många av er som är bensköra idag, rätta mig om jag har fel, går mycket. Ni är aktiva. Ni går förmodligen på gym, flera av er, och ni är bensköra ändå. Och en av anledningarna till att ni har blivit det ändå är för att den belastningen som ni utsätter kroppen för fortfarande är för låg. Det är det forskningen visar här. Vibrationsplattor är nästa steg i den här studien. De har också effekt i bromsande form primärt. Precis som promenader så har de en effekt på kroppen. De belastar och man studsar lite på dem där. Men de är inte jätteeffektiva. Forskningen visar att de är inte jätteeffektiva. Utan de har snarare effekter på blodcirkulation, påverkan på vår fascia. Man kan jobba med styrka och rörlighet på de här. Så vi använder dem i de syftena och de är fantastiska. Och jag skulle kunna ha en hel föreläsning till om vad de kan göra för dig. Den första gruppen i den här kolumnen eller den här studien som ni ser framför er som får effekt positivt på ett år. Det är de som jobbar med viktbärande träning. De som jobbar med tung styrketräning. Hur många av er som lyssnar här ikväll jobbar med tung styrketräning? Där ni tar i precis allt vad ni har, i stort sett. Ja, en drygt 10 stycken, kanske 15. Bra jobbat. Det ska ni fortsätta med. Det visar ju forskning här. Det kommer kunna hjälpa er att bibehålla ett friskt skelett. Egentligen hela livet, om ni aldrig slutar med det där. Sen har vi då bisfosfonater. Det är de här medicinerna som vi pratade om med alendronat eller spruta eller infusion som flera av er har fått nu då. De har också effekt positivt. Man kan se att de som tar de här kan förvänta sig en liten ökning av sin bentäthet under de åren som ni får ta medicinen. För det finns ju en begränsad tidsram som man får medicinera med det ni får. Sen måste ni sluta. Det brukar vara 3-5 år som man får ta den här medicinen. Och ni får ju den här medicinen för att ni har blivit bensköra. Ni ligger alltså långt ner på T-score-skalan. Ni ligger kanske 40%, nästan 50% under det friska värdet. Så om ni ökar er bentäthet som den här grafen visar med 1-2% per år i 5 år. Så är ni fortfarande kvar på en nivå som är väldigt akut. Och som ni fortfarande måste jobba med och ta hand om. Och där stannar liksom medicinernas effekt och verkan och möjligheter mycket. Det är en kortvarig insats som har en positiv effekt och vi rekommenderar er att ta dem om ni tål dem. Och det här är ju en dialog med läkaren då. Nästa nivå är bone anabolic drugs. Den är ovanlig i Sverige. Den blir vanligare. Den har blivit billigare tror jag. Det är en spruta i magen dagligen i 18 månader. Med ett hormonpreparat som aktiverar benbyggande celler. Så den har visats mer effektiv. Den är väldigt ovanlig på grund av den kostnaden som har varit kopplad till den. Och förmodligen också en del biverkningar som det finns kopplat till båda de här typerna. Osteostrong har det forskat på redan i många omgångar. Och vi ser att med den belastningsmetoden vi har så kan vi utklassa både viktbärande träning på gym eller gruppgymnastik och även mediciner. Så på ett icke-medicinskt vis så har vi idag forskning som visar att vi kan tydligare bygga ben i kroppen än vad någon annan metod har kunnat visa i forskning hittills. Och det är vi extremt stolta över och vi ska strax titta lite mer på hur det går till. Vi avrundar forskningsläget med att bara repetera Wolfs law. Den kan ni använda i något korsord här framöver. Det kan ni skriva ner. Så Wolfs law fastställer att starkare ben kommer att bildas vid högre laster. Om belastningen avtar så försvagas benet. Precis som en astronaut eller om ni bestämmer er för att ligga i soffan nu fram till juni.
så kommer det också tydligt ha en påverkan på er kraft hela vägen in i benet. Hoppstudier. Den finska studien Mittide med Heinonen 2012 är en av väldigt, väldigt många hoppstudier som visar att hopp och landning och impact genom, i det här fallet, lårbenshals har effekt. Den bevisar att vårt skelett lever. Ni kanske hörde att den grekiska forskaren där, den manliga, nämnde att bone is not a stone. Alltså det är ingen död vävnad vi pratar om, utan den är extremt levande. Och hoppar vi på den till exempel, så kommer den bli friskare än om vi bara går på den. Sen har jag full respekt för att många av er som lyssnar på den här föreläsningen idag kanske inte kan eller får eller ska hoppa längre. Men ni ska veta att ert skelett fortfarande har potential att öka sin bentäthet om vi lyckas belasta den. Och den sista studien har visat hur mycket belastning som krävs för att skelettet i slutändan ska reagera i femur och lårbenshals. Ni ser där att ni ska över 4,2 gånger er kroppsvikt för att få tydlig effekt på bentätheten i höft och lår. 4,2. Nu, hur många av er sitter där hemma och räknar nu, hand upp? Har ni kommit fram till många? Hur många kilo blir det? Det blir hundratals kilo, mina damer och herrar. Och det här måste då göras på ett säkert sätt. Särskilt om du är en man eller kvinna som har passerat 50, 60, 70. Eller om du är skör eller svag eller bara ogillar att träna tungt. Så behöver du teknisk hjälp för att uppnå det här på ett säkert vis. Det här är förklaringen till varför en promenad inte stärker din benstomme nämnvärt. För när jag går hit till vårt center i Solna där jag står nu, så belastar jag min lårbenshals med ungefär 1,5 gånger min kroppsvikt för varje steg jag tar. Jag flyttar vikten från höger till vänster till höger till vänster, och så gör jag det med lite fart. Och då kommer min lårbenshals att parera ungefär 1,5, kanske 2 gånger min kroppsvikt i bästa fall. Och då ser vi att vi bara är halvvägs upp mot det belastningskravet som skelettet behöver då för att svikta och känna av rejält tryck. Hur skulle jag kunna göra för att öka på belastningen från den här promenaden till någonting annat? Jo, jag skulle ju kunna gå fortare och i bästa fall springa eller hoppa. Så barn, ungdomar, atleter gör ju aktiviteter dagligen nästan som överstiger 4 gånger sin kroppsvikt, när de springer med full fart och leker kull, eller när man är på fotbollsträning eller elitgymnasterna som hoppar och landar. Men om du slutar med de här aktiviteterna, så visar alltså forskning att bentätheten inte kommer att få tillräckligt med belastning. Och det är det som står längst ner på sliden här. Normala aktiviteter kommer generellt sett inte ge tillräcklig belastning för att öka din bentäthet framåt eller bibehålla den här fullt friska nivån. Så om vi tittar på det här rödbruna benet här, så ska ni se att det rör sig lite grann. Malin pratade om att det bångner. Hon har lite härlig dialekt. Så om ni tittar en gång till. Boing. Det rör sig. Det här är en överdriven förstoring av ett ben som sviktar. Men det är för att det ska bli visuellt förståeligt. Och enda sättet att trigga igång bentillväxt mer än vad en promenad gör, det är att skapa en kraft som gör att skelettet rör sig. Precis som det här rödbruna benet gör. Och det här har forskats på mycket nu då, och de atleter som man har funnit har starkast benstomme på jorden, det är elitgymnaster. Så den här kvinnan som svingar sig runt i den här ställningen och landar strax på mattan kan i de mest extrema fall uppleva en belastning på upp mot närmare 20 gånger sin kroppsvikt. Då är vi långt över de där 4 som krävs. Så att den här typen av atleter som får så här mycket impact genom höft och ländrygg och axlar och lårben och fotleder kommer alltså ha ett enormt starkt skelett just av den där belastningen som sker regelbundet. Men det är ju självklart så att för många av er så är inte bästa idén nu att gå hem och beställa en sån här ställning och ställa den i trädgården. Stor sannolikhet för skador, det kan vi nog vara överens om. Så det förstör leder och det är en hög skaderisk. Jag hoppas och tror
att ni har rört er så här som barn? Gjorde ni det? Hand upp. Var det någon som var aktiv och hoppade runt och lekte? Bra. Bra. Hur många har slutat att hoppa ner från en blå krokodil? Hand upp. Det var ännu fler. Nu ska jag provocera er lite grann. Och ni behöver inte hålla med mig om ni inte vill. Men det här är min och Malin och Robbans. Och jag vet att det är Sorab och Sofis övertygelse om att om du aldrig hade slutat göra så här, så hade du fortfarande kunnat göra det. Det är min övertygelse av den forskning och det jag har sett. Så anledningen till att vi blir sköra, försvagade, har primärt att göra med vad vi slutar att göra. Och kroppen ställer om och försvagas. Med osteosongs hjälp nu så har vi knäckt koden. Eller vi hacked the system som det står här. Vi har alltså en möjlighet att simulera och stimulera till bentillväxt med hjälp av fyra enkla maskiner som jobbar med statisk, maximal kraft, no impact som det står här. Alltså det är inga stötar, inga smällar, ingen hastighet. Du får alla fördelarna med high impact utan skaderisk. Det är svettfritt, smärtfritt och du gör det här endast en gång i veckan. Och ett besök hos oss tar totalt idag 30 minuter. Där själva belastningsdelen tillsammans med vibrationsförberedelserna ligger på ungefär 15 minuter. Så med en kort insats. Precis som de här patienterna från KI gick igenom med oss i 9 månader. Har ni nu snart möjlighet att ta del av Jönköping. Ni kan komma in till Sorab och Sofie. På en halvtimme en gång i veckan. Ni kommer handledas av dem. Stå bredvid. Och vi kommer kunna hjälpa till. Med att ge den här signalen. Och impacten. Det är inte det exakterande. Så för att illustrera hur en av maskinerna går till. Här hos oss. Så ska ni få se här nu hur Robban sitter. Det är alltså min bästa vän och medgrundare. Vi tävlar om allt. Och han slog mig i den här maskinen. Ni kan se 2017, 06-07. Då var vi och testade de här maskinerna för första gången. Och då tävlar vi om en middag, han och jag. Och den som pressade mest slapp betala. Det blev Robban. Jag fick glatt betala. Så vi gjorde så gott vi kunde. Det här är några år senare. Har han blivit mycket, mycket starkare i maskinen. Och det jag vill att ni tittar på nu innan jag sätter igång. Det är att hur hans underkropp rör sig i den här maskinen som är fast och stilla. Fotplattan som han använder sig av är fixerad. Den rör sig inte en millimeter. Och ryggstödet är låst i en position som gör att han sitter i 120 graders vinkel. I den här vinkeln är knäleden stark, fotleden är stark och låren kan utveckla väldigt mycket kraft utan att behöva förhålla sig till svåra tekniska rörelser eller landningar. Nu ska vi se hur det ser ut när Robban trycker ifrån här. Han har en skärm framför ansiktet som då ger feedback till honom utifrån hur tungt det är. Det är han som trycker ifrån och nu ser ni att han kommer ut i nästan raka ben mellan de här två punkterna. Han tar alltså spjärn och skapar en compressive force rakt igenom femur, underben, knäled, lårbenshals. Och på toppen så når Robban upp till över 1800 kilo. Och det här kan ju skrämma någon möjligtvis. Och då vill jag direkt säga att den här mannen har gjort det här då i ett par år. Och han överträffar ju kravet med råge. Robban väger runt 100 kilo idag. Och det innebär att han har uppnått 18 gånger sin kroppsvikt i den här maskinen. Precis som en elitgymnast upplever vid landning. Han tränar sina leder, sina muskler och sitt nervsystem att parera och producera kraft på en nivå som han aldrig var i närheten av tidigare. Det var därför han bara klarade 700 kilo 2017 men idag har tredubblat den kraften nästan. Så muskelstyrka, tålighet, fart, spänst kan vi utveckla i en kropp som är 70, 80, 90 år. På det här viset utan skador och vi kan absolut sätta en atlet i de här maskinerna för att accelerera muskeltillväxt,
styrka, tålighet, minimera skador och så vidare. Det här tycker vi är fantastiskt och vi har ju tre maskiner till då som jobbar på samma vis för armarna. Vi har en för ryggraden och vi har en tredje för bröstkorg och bål. Så nu har vi pratat mycket om bentäthet. Ni har fått sett en av maskinerna vi jobbar med och ni kommer få tillgång till alla fyra alldeles strax i Jönköping. Ni kommer alla få ett fantastiskt medlemskapserbjudande redan ikväll att ta del av för att vara de första som kommer in. Det kommer vara väldigt rabatterat. Men innan vi går in på det så ska vi titta på balansutveckling. Vi har skelett, balans och muskelstyrka som våra tre områden som vi mäter och har god effekt på. Och alla de här tre delarna behövs för att skydda oss mot skador, frakturer. Det räcker inte med att skelettet är friskt och starkt om vi har dålig balans, svaga muskler. Och det var många av er som räckte upp handen på svag balans, inte sant? Och då ska ni veta att balansen är direkt kopplad till vårt nervsystem och vår muskulatur. Och det går väldigt, väldigt fort att utveckla balans så länge ni inte har medicinska orsaker till att nervsystemet inte fungerar idag. Man kan ha fått stroke eller liknande som har gett nervskador. Då tar det längre tid. Men i övrigt, och även hos dem kan vi hjälpa till. Men så här fort kan det gå. Redan på en månad eller två så kan vi mäta snabba effekter på balans med hjälp av vår metod. Och tillsammans då med den effekten på muskelstyrka som vi kan skapa så blir vi ett heltäckande koncept i det här förebyggande arbetet att stärka skelett och förebygga frakturer. Det här har jag själv jobbat med hela mitt liv, att utveckla styrka, muskelstyrka. Så baserat på 500 av våra medlemmar som är i snitt var 52 år ska tilläggas, så har vi uppmätt antal kilo som de här kan prestera i våra maskiner, precis som Robban gjorde nyss, och kunna mäta en procentuell muskelkraftsökning i varje maskin och kunna dragit ett genomsnitt på det. Och då ser vi hur kraften har ökat och ökat och ökat under de här åren som våra medlemmar har gått igenom det här. Och är det någon på den här föreläsningen som tror att kroppen känns annorlunda med 73% mer kraft och muskelstyrka, hand upp? Ja, ledande frågor som jag ställer, men det är viktigt att vi är med här nu. För den tanken och den effekten på kroppen kan vi ge er. Och vi kan snabbt mäta den tillsammans med er. Maskinerna fångar in er styrka när ni börjar. Och mäter den vecka för vecka. Och skickar hem en elektronisk rapport. På hur muskelstyrkan utvecklas. Genom rygg, höft, armar och ben. Så hela kroppen summeras varje vecka och följs upp. Så att mätbarhet har varit en av våra stora framgångar. Och just kunna påvisa på muskelstyrkan hos en grupp. Som har passerat 50 är för mig fantastiskt. Hur många som lyssnar på den här föreläsningen kväll har passerat 50, hand upp? Det är många. Det innebär att ni har den här erfarenheten. Hur många av er som har passerat 50 har känt att kroppen har blivit starkare och starkare och starkare för varje år som går? Inte många. Nej. Så det är ju inte naturligt att kroppen beter sig på det här viset. Men återigen, försvagning i kroppen är sällan direkt resultat av att ni har fyllt år, utan det är vad ni slutar att göra. Så åldern är många gånger en ursäkt till varför vi har försvagats, men faktiskt inte orsaken. Det kan vara provocerande att få höra, men jag står för den erfarenheten och synen på det. Här ser vi då hur livscykeln av ett skelett ser ut, där det då pikar återigen runt 20 och sen den här gråa kurvan går ner för därefter. Och så fort du börjar med belastande träningsform, om det nu är osteostrong som snart kommer till er eller om det är någon annan typ, så kan ni förvänta er att bryta loss från den här normalkurvan om ni då börjar jobba med hög belastning tillsammans med näring och annan hälsosam livsstil såklart. Och det är inspirationen som vi vill ge er. Det är den kunskapen ni ska ta med er härifrån idag. Att ni sitter på makten att ta hand om kroppen hela livet. Att inte bara acceptera att åldern är orsaken till att vi försvagas. Utan det är vad vi slutar att göra. Och här får ni ett verktyg för att börja göra igen tungt. Och forskning har
Här var en studie på våra maskiner från 2015 som visade signifikant BMD-ökning, alltså bone mineral density, benmineralökningar i höft och ländrygg. Återigen. Och idag så har vi ju 1300 medlemmar som senast idag här i Solna har varit inne och imponerat på oss och som följer sin utveckling vecka ut och vecka in. Vissa kan man tycka imponerar mer än andra. Gudrun är ett stort föredöme i vårt center uppe vid Odenplan. Hon har gått hos oss i flertalet år nu. Hon började när hon var drygt 90. Och som 94-åring idag så är hon muskulärt starkare, bättre balans, känner sig piggare i huvudet och hon är inne för att leva starkt längre. Och det inspirerar mig att se att man kan se på livet på det viset även som 94 år. Vår äldsta medlem har varit över 100 år, kom in med sina döttrar som var i 75 års ålder. Fantastiskt att se. Och på tal om inspiration så har vi resultat som jag kan visa här nu innan vi avrunda med det här medlemskapserbjudandet. Agneta är en av våra mest inspirerande medlemmar och hon har också fått fantastiska resultat. Hon har varit med oss sedan 2018 och gått från röda värden i sina höfter upp till gult. Som ni ser där från hennes Facebook-sida så tog vi en litet inlägg där hon då hade blivit friskförklarad. Hon har alltså jobbat med sin bentäthet på en ny nivå och skelettet börjar sakta reparera sig och remodelleras till en friskare version för att hon har börjat ställa det kravet på i det här fallet höfterna. Och då ska ni veta att hon har bytt ut båda sina knäskålar under den här perioden. Så de här resultaten producerade hon på under 2 års tid hos oss och då har hon också bytt ut sina knäleder mot konstgjorda och kan fortsätta belasta och är idag starkare än när hon började. Den här kvinnan har gått från ett T-score som är lågt till ett bättre T-score i sin ryggrad. Och det har hon gjort trots 4 kotkompressioner. Den här kvinnan var ungefär 10 cm längre tidigare i livet. Men på grund av skador på ryggraden så har hon sjunkit i längd, tappat livskraft. Och vet av läkare att hon helst inte ska lyfta tyngre än 5 kilo. Vilket stämmer om man lyfter tokigt och vrider och sånt. Det skulle vara rent livsfarligt. Men att jobba statiskt med rak ryggrad och våran hjälp så har vi gett effekt. Och då har vi också mindre ont, bättre balans, ökad styrka och så vidare. Camilla, hon är inte heller 18 år gammal, född 42. Fått jättetydlig effekt på sin bentäthet innan första året. Och hon ger tummen upp här. Där hennes balans är kanske hennes främsta behållning. Just att hon känner sig stadig och trygg och är ute och går mycket, mycket mer idag än vad hon gjorde innan hon började. Vilket då ger andra hälsofördelar på köpet. Här har vi en yngre medlem som blev benskör konstaterad tidigt i livet och har vägrat ta medicin av olika anledningar. Men ville hitta ett icke-medicinskt vis. Kom till oss och efter ungefär 18 månader så är hon idag inte längre benskör i sin ryggrad. Gunilla är en klassisk latmask. Och det är hon själv som kallar sig för det. Och hon vet att jag får använda det uttrycket i de här föreläsningarna. Hon har gått hos oss i flera år nu. Hon var väldigt skeptisk. Hon avskyr träning. Hon tycker det är töntigt och larvigt och svettas. Hon skulle aldrig sätta sin fot på ett gym. Och det kanske är någon som känner igen sig i det. Och då ska ni veta att det här har gått väldigt, väldigt bra. Hon har på egen hand då med ett besök i veckan blivit friskförklarad. Och då sitter hon här mallig som en groda och visar upp det här för mig för något år sedan. Och här har vi då Hedvig som har samma resultat. Hon har 3 DEXA-mätningar, alltså de här mätningarna på höft och ryggen. Som varje har visat förbättrade resultat på grund av att hon fortsätter att jobba och trycka på bentätheten här. På ett enkelt och bekvämt sätt. Det här är lite intressant. Det här är faktiskt Robbans mor. Svärmor ska jag säga. Som var en av anledningarna till att Robban och jag fastnade för det här. Hon har ju benskör konstaterat långt innan vi fann osteostrong. Medicinerat i omgångar. Och idag så har hon en bentäthet som har återhämtat sig tack vare den här metoden. Och det har kunnat mätas i både höft och ländrygg och se att värdena går upp. Irmeli, en av våra medlemmar, har varit med knappt ett år. Då visar undersökningen hos läkaren att hon har fått förbättrade värden i ländrygg och oförändrade värden i höfter. Fortsätt med den träningen du gör
också kommer kalk- och D-vitamin inrådan där. Och hon ska avstå alendronat på grund av att värden nu har gått upp, vilket var hennes mål. Nu vet jag att ni, många av er som lyssnar på den här föreläsningen, är inte bensköra. Ni behöver inte oroa er för benskörhet idag, och det är inte därför ni lyssnar in. Och då ska ni veta att ni har kommit rätt, ni också. Jag själv är en atlet som vill hålla igång. Jag spelar fortfarande fotboll, jag är 40 års ålder. Det kräver att jag underhåller mina leder, mina muskler på ett sätt som är tungt. Och då vill jag göra något som inte skadar mig helst. Och då passar det här mig jättebra. Och så har de här atleterna också tänkt. Så vi har MMA-fighters, och Oscar var vår mest framgångsrika stavhoppare innan Duplantis. Ganska tydligt slog honom nu då. Aron Andersson till vänster, kanske ni såg dansa i tv här för något år sedan i Let's Dance. Och han har varit hos oss sedan 2018. Och ni ska få se hur det ser ut när han jobbar hos oss. Ja, kommer på 500. Kan du trycka 500 kilo med mina risiga ben? Det är grymma. Alltså. Bra jobbat. Ja. Duktig igen. Tja då. Tjena. Hur mår du idag? Jag mår toppen. Jag har precis varit inne och kört. Det är så jäkla härligt när du kommer in till oss. Jag är alltid nyfiken vad du har för dig. För du är alltid i gasen. Ja, var... så jag grejer på gång. Ja. Har du haft en bra vecka? Ja, toppen än så länge. Mm. Det är ju bara onsdag. Så att, det har varit jättebra. Ja. Du pratade om att föreläsningarna fortsätter du med. Skruvat om det lite. Hur funkar det? Ja, men precis. Jag föreläser ju väldigt, alltså, har föreläst väldigt, väldigt mycket de senaste 6 åren. Men nu är det svårt med fysiska föreläsningar, så nu kör vi digitala istället. Faktiskt funkar väldigt bra, så det är superkul. Kul, häftigt. Hur känns kroppen? Känns bra. Speciellt när jag är här regelbundet och tränar, så känns det bra. För det jag märker när jag inte är här regelbundet och slarvar lite, det är att jag får ont i speciellt min vänstra höftled, som jag vet är lite dålig. Och är jag inte här och kör, så blir den sämre. Så att när jag har disciplinen och är här en gång i veckan, så känns det mycket bättre. Så jag rekommenderar alla att gå hit och köra om man har ont någonstans eller så här. Så jag sitter i rullstol liksom, och jag belastar inte benen på det sättet. Att kunna få den här belastningen. Och samma sak om man är man äldre, så får man inte den belastningen heller. Så att så här, gå hit och prova träna. Det är så häftigt att se så många som är här och kör också, hur mycket bättre så många mår. Så det är bara att göra. Mm, det är bara att göra, säger Aron, och jag kan bara hålla med. Och att bara göra innebär ju också att bli medlem. Och att bli medlem hos oss innebär återigen att komma in en gång i veckan. Det innebär att du handleds av en instruktör varje gång. Du är aldrig ensam, utan du har en instruktör bredvid dig. Ni är 4 stycken som kan boka samma tid, samma vecka. Och vi kommer då ta er runt. Ni behöver inte byta om. Ni blir inte svettiga. Maskinerna mäter era resultat varje vecka. Och vi jobbar alltid utan smärta. Så vi anpassar belastningen. Och det är du som skapar belastningen. Maskinen bara mäter det som sker. Och du coachas igenom det här. Så man börjar mjukt och fint och går därifrån. Så för att då sluta cirkeln, så påminner vi om vart vi började någonstans. Varför är vi här ikväll? Jo, vi är här ikväll för att informera er om att Osteostrong väldigt, väldigt snart öppnar i de här lokalerna på Västra Storgatan 19C. Och här ligger den, det är den här röda lilla ikonen mitt i. Väldigt centralt, precis vid Jönköping Resecentrum då, vid biografen. Och Sorab och Sofie har skickat en till liten hälsning och en liten video för att visa hur fint det är och vart det ligger. Håll till godo. Hej hej allihopa. Zurab här igen. I'm here in the center with Sophie, my better half. She is just going to introduce herself and we're going to show you a little bit from the inside. Hej allihopa. Sophie heter jag och varmt välkomna till Osteostrong Jönköping. Vi står just nu i lokalen där centret kommer vara, som är just nu under konstruktion. Och Sorab kommer visa er en liten sneak peek. As you can see behind me, the machines are here, wrapped up really nicely. On Friday, they will be unwrapped and the software update will be
coming together with the displays on top of them. We'll place them nicely already in the center. Just to show you how it looks like from the outside, we are here located very, very centrally in Jönköping. So if you can see behind me, I think everyone knows where this location is. So we are very happy, honored and proud to introduce you to Austria Strong Jönköping. So hopefully see you all soon. Tack, tack. Hej då. Ja, tack snälla Sora och Sofie än en gång. Jättenyttigt för oss alla att förstå vart vi ska befinna oss inom bara ett par månader. Det är den där dörren ni kommer kliva in i. Det är den dörren ni kommer få hjälp med att förbättra er bentäthet, att förbättra er cirkulation, jobba med balans, alla era varför som ni räcker upp handen på tidigare. Så för att summera då vad det är vi är för någonting, så är vi en plats som är unik idag och vi har samlat teknologi som i många fall bara finns hos oss och vi har kunnat pressa priserna på de här modaliteterna på grund av att det är packat i ett och samma medlemskap. Och det här är vi väldigt, väldigt stolta över. Grunden i alla våra medlemskap är att jobba med spektrum och vibe. Så att få tillgång till högbelastande träning och vibrationsplattor, det räcker otroligt långt. Och det var och har alltid varit grunden hos Osteostrong. Du behöver aldrig göra mycket, mycket mer egentligen för att få en väldigt heltäckande hälsofördel hos oss. Ni ser i de här gula cirklarna att det är en enorm palett av hälsofördelar som vi kan mäta och påvisa med våra maskiner. Sen jobbar vi även med sidobehandlingar idag. Med hjälp av elektromagnetisk puls kan vi skapa bland annat ökad nybildning av celler i kroppen. Det är bra för hud och hår och naglar, men det är framförallt nyttigt för skelettet att få hjälp med den här mikrocirkulationen. Flera av er kanske har provat någon typ av elektromagnetisk behandling någon gång, men många har nog aldrig gjort det, och det här är någonting ni kommer få tillgång till i ert medlemskap kostnadsfritt, tack för att ni är med och lyssnar här idag. Så 10 minuters elektromagnetisk behandling varje vecka kommer kunna hjälpa med värk, muskelvärk, ledvärk, återhämtning, cirkulatoriskt, återhämtningsmässigt uppbyggnad. Här är en jättespännande teknologi som vi jobbar med idag, där man i 15 minuter får lymfmassage. Är det någon av er hand upp som upplever svullnader i vader, lår eller i övriga kroppen? Hand upp, ja. Det var många som vaknade till. Det här är ett system som bygger på teknologi som sjukvård har använt i över 30 år med lymfmassage. Så det är en mekanisk lymfmassage med lufttryck. Fantastisk apparatur som också har blivit mer och mer populär inom sportsvärlden. Så är du en aktiv person som springer och tränar mycket och upplever en hel del trötthet och kanske träningsvärk i kroppen, så kommer den här skapa en enorm accelererad återhämtning och uppbyggnad och kunna gå igång i träning igen. Och har du nattvärk, nattkramper, dålig cirkulation, dålig känsel i fetter och liknande, ja, då kan det här vara någonting för dig. Också någonting som kommer ingå kostnadsfritt för er nu som tar del av det här erbjudandet ikväll och blir våra första medlemmar i Jönköping. Ni ska hyllas, ni ska verkligen premieras. I Jönköping så kommer vi ha certifierade instruktörer. De påbörjar sin utbildning med oss redan nu och kommer stå redo att ta emot er i februari då. Jag kommer vara på plats och hjälpa till när vi öppnar. Robban kommer vara på plats, Dr. Malin Nilsson kommer vara på plats. Och vi kommer se till att Jönköping får den starten vi vill ha. Och att allt kommer bygga på personalens kompetens och kunskap. Och ni har alltså alltid en instruktör bredvid er. Alltid, alltid, alltid. Det är Osteostrongs stora signum och framgång med coaching och säkerhet. Och nu kommer vi till erbjudandet. Nu får ni hålla i er här. För ni kommer att ha två val. Antingen så går ni in som månadsbetalande medlem. Jag ska strax fördjupa mig i det erbjudandet. Det ligger på 899 i månaden och ni swishar in den pengen idag och får en rabatt som ni kan nyttja under hela 2024. Totalt sett sparar ni 5800 på hela året och ni kommer ha allt inkluderat som vi jobbar med. Det andra erbjudandet som toppar det något, det är att förbetala hela året 2024 på en gång
eller 12 månader ska vi säga, kommer ni få nyttja fullt ut. Och då landar månadskostnaden om man slår ut det på 799, men då summerar vi den summan i en och samma faktura. Och så när ni väl startar igång ert medlemskap så har ni ett helt år förbetalt. Och då båda alternativen är fantastiska, ni ser att det är en enorm rabatt och det här är en gång för er. Det kommer aldrig komma ett billigare pris i Jönköping, vi kommer ha andra priser när vi öppnar. Men det här är för er och det är också för era vänner. För vi kommer erbjuda er möjlighet att ta del av det här tillsammans på flera sätt som är utvecklade nu. Det här är våra ordinarie priser idag i Stockholm och kommer förmodligen vara även i Jönköping då. Det är ett grundpris, ligger på 999 i månaden. Vi tar betalt för bentäthetsmätning. Den kommer ni få av oss kostnadsfritt. Ni kommer inte betala någon startavgift. Ni kommer inte betala någonting för våra modaliteter. Och då har man en helt annan startkostnad i ert fall än vad det ser ut i vanliga fall då. Så att för er som nu vill starta igång månadsvis och betala för en första månad så slipper ni alla de där startkostnaderna som går upp till över 2000 och ni startar på 899. Den här swishen ger er ikväll tillgång till en full månadsmedlemskap. Och ni kommer bibehålla det här priset under hela 2024. Så ni kommer kunna gå närmare ett helt år med allt inkluderat för 899. Ni kommer kunna själv utvärdera effekterna av våra maskiner och vad den ger i form av kraft, hållning, spänst, minskad värk, vad det nu må vara som intresserar er här ikväll. Ni kommer inte ha någon bindningstid. Ni kan alltså säga upp ett sånt här avtal med en till två månaders uppsägningstid. Den första månaden kommer inte ha någon uppsägningstid överhuvudtaget. Så att ni har liksom ingen press, inga långa krav, utan vi jobbar med energi nu. Vi vill att så många som möjligt i Jönköping ska få prova på det här så fort som möjligt. Så vi tar bort alla höga trösklar in. Och för att många ska vilja kliva in så har vi låga trösklar ut. Det tycker vi är schysst. Vi är nya. Vi har respekt för det. Och vi ska inte pusha in någon i något långvarigt som inte känns bra. Men vi är trygga med att det här kommer bli bra. Det är därför vi kommer till Jönköping med högt självförtroende. Och det här är en möjlighet för dig nu. Det är en jättefin möjlighet. Och vi kommer erbjuda dig som lyssnar här ikväll att ge samma erbjudande till tre personer. Inte fyra, inte fem, men tre. Det kan vara familjemedlemmar. Det här skulle kunna vara årets julklapp. Jag är övertygad om att du har personer i din omgivning som skulle älska att få möjligheten att förbättra sin egen hälsa. Och att ge bort en möjlighet till det skulle jag säga är fantastiskt. Det kan ni fundera på. Men framförallt för er egen del, ge julklappen till er själv. Kom in och träffa oss i februari, kanske till och med i slutet på januari. Och ni har en jättespännande 2024 framför er som skulle kunna vända upp och ner på både hälsa och känslan i kroppen mot vad den är idag. Det är det första erbjudandet. Ni har swish-numret där nere, 123-509-6862. Ni kommer få en bekräftelse på er swish av oss redan ikväll. Ni har mail som kommer in i era mejlkorgar ikväll var och va? Med all information som repeteras i det jag säger nu. Så att ni kan också därifrån liksom se hur ni ska gå tillväga för att ta del av det här erbjudandet. Jag hoppar vidare. För det fanns ju ett till, kommer ni ihåg det? Vi hade ju också ett erbjudande om att förbetala. Vilket då trumfar det här lite grann. Så att för dig nu som vill ta 899. Då har ni betalt för första månaden, ingen bindningstid. Ni kan starta igång det här medlemskapet när ni vill, förslagsvis i februari-mars när vi är där borta. Så ni har öppet startdatum. Och vi kommer ju hålla er informerade nu och hålla er i handen fram till öppning. Så det kommer hända mycket. Men kom ihåg att ni blir våra founding members. Och vi kommer verkligen se till att ni trivs när ni startar. Ni får vara de första in i centrarna och känna på alltihopa. Skulle du vara en av dem som har väntat länge på att vi ska komma till er eller bara känner att det här är ju helt rätt för mig, då är det här erbjudandet för dig. Du kan förbetala hela 12 månader. 799 är månadskostnaden då, som vi bakar ihop i en faktura gånger 12. Den kommer skickas hem till dig
Men det du gör för att ta del av det här erbjudandet är att informera oss om att du vill ha det. Och du gör det omgående. Det kommer vara 10 stycken som vi kan erbjuda det här priset. Så ni som hör av er först kommer vi kontakta först. Och säkerställa att ni har förstått premisserna. Och sen går en faktura ut. Och där har ni en jätteinvestering gjord. Samma här. Skulle det vara så att du kommer in till oss och tagit del av det här erbjudandet och kroppen säger ifrån eller du av någon anledning inte trivs hos oss, så kommer du ha möjlighet att reversera det här köpet och vi kommer återbetala hela pengen till dig. Och det gäller även er som swishar in 899 nu. För vi har full respekt för att ni ännu inte har testat maskiner och det kan finnas medicinska funderingar och hur ska det gå för mig. Och då ska ni veta att vi har något som heter 100% nöjdgaranti. Som innebär att om någonting inte känns rätt under första månaden så har man all rätt att kliva ur avtalet och vi återbetalar varenda krona som ni inte har nyttjat. Ni kommer märka att vi är superlätta att ha att göra med. Och för oss handlar det här återigen om att skapa enorm energi och kraft i Jönköping här nu. I och runt Osteostrong, och ni kan bli de första som kan komma in och bli nöjda hos oss och kunna hjälpa oss vidare. Så att det här, ni kommer vara de viktigaste personerna, bland de viktigaste i vår uppstart. Och därför får ni de här mjuka värdena, de här låga priserna som är långt under vår ordinarie. Så för att repetera då, så har ni 2 erbjudanden ikväll. Vi har 899, ups, och det förbetalda på 799. Båda är fantastiska, de är för ikväll att ta del av och ni swishar in 899 på 123-509-6862 för att ta del av den här månatliga 899-kampanjen eller mejlar till info@ossetrum.se och meddelar att jag är en av de lyckliga glada som vill ta del av ett rejält rabatterat första år. Totalt 7000 i rabatt för att få komma igång och ge min kropp en rejäl skjuts här 2024. För er som har övriga funderingar så använder ni info@ostestrom.se. Jag och Robban kommer finnas där under kvällen tills ni tröttnar på oss. Så svarar vi på era frågor och det är en enorm energi in. Jag tänkte jag skulle ta upp chatten här nu som jag lovat för att se lite grann vad som ligger där. Och se om ni har skrivit någonting till mig. Och ni kan nu också skriva om ni har frågor och funderingar. Så jag ska se, jag tror att jag inte är host just nu, så det ska vi ändra på. Ja, det ser bra ut. Så om vi kikar in här, Robban, nu kommer in tekniska chefer. Hej allihopa. Här är Robban, medgrundaren. Vi ser att det redan har droppat in en del swishar. Det tackar vi för. Vi kommer också att kontakta er personligen. Alla ni som swishar in kommer få feedback på att ni har gett oss en swish. Och vi kommer att kontakta och prata med er under resans gång. Och framförallt ge er heads up när det börjar bli dags att boka in era första tider. Och då kommer ni kunna välja mellan att starta igång på en gång, vilket vi hoppas. Vi kommer göra väldigt mycket kul i centret de första veckorna och ni kommer få vara med och bidra den härliga energin. Det ni får, som jag inte har nämnt än, oavsett om ni väljer att månadsbetala eller förbetala, så kommer det ingå en första timme som är unik och ovärderlig skulle jag säga. Vi kommer mäta er balans, vi kommer mäta er bentäthet med den här ultraljudsmätaren, vi kommer mäta er muskelstyrka genom hela kroppen. Så ni kommer få en hel palett av vart ni befinner er fysiskt. Och inom alla de här områdena så kommer vi sen kunna hjälpa till. Och jobba och påvisa effekt och förändring. Så jag skulle säga att den här pengen på 899 eller 799 som den första månaden skulle ligga på. Är värd bara första timmen. Sen har ni ju en full månad på 899 att lära känna oss. Och förstå vad det är vi jobbar med. Och som vi menar hur fantastiskt vi kan hjälpa till på den här. Enkla viset. Så den timmen vill jag verkligen understryka är ett verktyg för oss att få in er på ett bra sätt och få er att förstå hur det går till hos oss. Och då får ni prova alltihopa i lugn och ro. Och jag repeterar igen. Skulle ni av någon anledning inte drivas hos oss eller må bra av oss hos oss, så kan man
få pengarna tillbaka efter det där första besöket. Så det här handlar inte om att ta något beslut som man får ångra hela året, utan det här handlar verkligen om att ge möjlighet att ge energi in i vår uppstart och komma in och bidra, och vi ger er det här möjligheten. Har vi några frågor, Robban, som kommer in generellt sett? Ja, vi har tyvärr inte tekniken med oss på chatten. Vi tar in frågorna på mail här. Så att vi tar in dem här och går igenom de vanligaste frågorna. Ja, men använd då, om ni har akuta frågor här, jag kommer vara med här hela vägen, så skicka in dem nu på en gång till info@osteostrong.se, så kommer vi att svara på dem nu de närmsta 15 minuterna här som vi fortsätter. Vi kan gratulera Anna-Karin till första. Vi gratulerar Anna-Karin som en av våra första medlemmar registrerade i Jönköping som tar del av helåret. Snyggt jobbat Anna-Karin, välkommen till oss. Vi ser fram emot att lära känna dig mer. Så, ja, jag skriver in mailadressen i chatten, info@osterström.se, så kommer Robban ropa upp frågor och funderingar som kommer in. Men det är jättekul att se att vi redan nu har våra första medlemmar i Jönköping, och det ger oss väldigt mycket energi framåt här. Så ni ska veta, titta, swisharna ramlar in här också, jättekul, ni är så välkomna. Ni ska veta att våra medlemmar ofta vittnar om enkelheten i våra medlemskap. Allt ifrån hur det kommer till att boka tider. Ni kommer få en egen app som gör att ni kan boka in i 3 månader framåt i schemat. Med de här medlemskapen så kommer vi erbjuda er fri paus. Jag slänger in det nu utan att prata med Robban. Ni kommer ha fri paus. Vi vill inte spara på någonting här. Utan när ni är medlem hos oss med de här förutsättningarna, så kommer ni aldrig behöva betala för perioder som ni inte är inne. Det innebär att om ni är månadsbetalande på 899 och är bortresta 3 månader på sommaren, så betalar ni 0 kronor under den perioden. Ni kan pausa hur länge ni vill, och hur långt ni vill, och hur kort ni vill, och hur ofta ni vill. Så att ni kan styra era utgifter kopplat till hur ofta ni är hos oss. Om ni förbetalar ett helt år, så kommer ni kunna skjuta det året framför er varje gång ni är bortresta. Det här kände jag var viktig information, Robban. Så att ni ska inte känna att ni kommer sitta med utgifter som ni inte nyttjar, utan alla ni som tar del av någon av de här kampanjerna kommer ha kostnadsfri, obegränsad paus. Och det är en av de sakerna som man normalt sett betalar 100 kronor extra för att vara medlem hos oss. Nu kommer det in frågor via mail. Hur kommer öppettiderna se ut? Och då har vi ju standardiserade öppettider, så ni kan räkna med att ni kommer kunna komma in från 7:30 på morgonen fram till 19 på kvällar. Vi kommer ha möjlighet att komma in på helger om behovet finns från medlemmar. Så att våra center har generellt sett öppet vardagar. Om de öppnar vid 7:30 på morgonen, så kan det stänga ibland vid 17. Och då har vi nästa dag som öppnar 10 och stänger 19. I takt med att det här centret fylls på, vi räknar med att centret kommer öppna med runt 200 medlemmar, kanske 150, vi får se hur aktiva ni är. Men det är vad våra tidigare centrum har öppnat med. Då har vi öppet ett visst antal timmar för att kunna erbjuda fria tider till er allihopa i god utsträckning, så ni alltid kan välja. I takt med att ni blir 200, 300, 400 medlemmar aktiva, så kommer vi så småningom vara öppet från 7:30 till 19 alla vardagar. Och så kommer vi öppet lördagar eller söndagar. Och blir det helt fullt, kommer varenda dag vara öppen. Vi erbjuder alltid 25% mer tider än vad vi har medlemmar. Så det innebär att alla kan boka en tid. Och vi tillåter max 500 registrerade medlemmar i ett center. Sen öppnar vi nästa. Det är för att alla ska få plats. Ni bokar in er på en halvtimme en gång i veckan, och då är ni max 4 stycken som är inne samtidigt. Det här innebär också nu när ni har möjlighet att bjuda med 3 vänner på det här, eller familjekamrater, att ni rent krasst skulle kunna komma 4 kompisar tillsammans och jobba med oss i en halvtimme. Och jag påminner om att de här erbjudandena innehåller compression boots behandling 15 minuter i veckan och PEMT behandling 10 minuter i veckan, inklusive detta.
Robban, det kommer med frågorna. Ja, Annette Karlsson undrar om en benfödd bröstrygg. Vi har pratat mycket om höfter och den biten. Hur hjälper vi hela kroppen? Absolut. Då, bra att du frågar, Annette. Då var jag otydlig. Flera av de kvinnorna som jag visade upp resultat på är rejält bensköra i sin ryggrad. Vi hade Kristina där med 4 kotkompressioner till exempel. Jag tror hon har närmare -5 i ryggen, vilket är väldigt, väldigt lågt. Så vi har ju en maskin specifikt för din ryggrad som kommer jobba med att stimulera bentillväxt i koterna. Och vi kommer börja väldigt, väldigt försiktigt med alla våra medlemmar och särskilt dig då i den maskinen. Och lära dig tekniken först innan du får börja belasta betydande. Det handlar också om att stärka upp mjukdelarna i och runt din ryggrad för att kunna hantera det vi jobbar med. Så här har vi erfarenhet nu efter 6 år. Många, många, många av de patienter som kom från KI här och gick hos oss i 9 månader var konstaterat bensköra i ryggraden när de startade, och det har funkat jättebra. Tack för den frågan. Ja, har vi en anonym fråga? Anonym fråga. Det får man ha. Vad gäller om man har läckande hjärtklaffar? När det finns medicinska frågor kring i det här fallet hjärtat då, så behöver ni ha godkänt från läkaren att vara fysiskt aktiv. Annars så kommer ni behöva hantera den situationen först och kan starta det här medlemskapet sen. Så i alla de frågor och funderingar där det finns medicinska undringar, så kommer i slutändan en läkare få avgöra om ni är redo för fysisk belastning. Är svaret ja, då kvalificerar ni för vår metod. Och sen kan det ju vara så att vissa typer av träning inte passar er, men i de allra flesta fall så kan ni utföra vår metod, för den är statisk, den är stilla och den är kontrollerad. Så jättemånga av våra medlemmar har mycket värk, artrosvärk, de har svårt att springa, svårt att gå fullt ut, men då kan man sitta still och pressa och dra. Så att ryggraden, för att svara på frågan, är en av de viktigaste områdena att belasta, och den fokuserar vi väldigt mycket på här hos oss. Ja. Caroline undrar om man kan använda sig av friskvårdsbidrag. Caroline, tack för frågan om friskvårdsbidrag. Ni kan självklart nyttja det hos oss. Vi är kopplade till alla de stora friskvårdsgivarna som e-passi till exempel. Och ni får snygga kvittounderlag som ni kan lämna in till era arbetsgivare. Ni kanske till och med har friskvårdsbidrag kvar att nyttja i år. Det är en fantastisk möjlighet att använda det i det här erbjudandet. Och ni kommer som sagt få kvittounderlag av oss för att lämna in innan årets slut. Och sen så får ni ett nytt friskvårdsbidrag snart. Det blir en kanonstart på ert medlemskap att finansiera den vägen. Nu får jag från Ulla-Britt om risker. Man är väldigt skör. Finns det risker hos oss? Ja. Hur jobbar vi med det? Jättebra, Ulla-Britt, att du ställer den frågan. Finns det risker med att belasta kroppen hos oss? Ja. Det raka och ärliga svaret är ja. Och de har vi tagit hänsyn till. Ni må tro att vi fick tänka till kring säkerhet och rutiner innan Karolinska gick med på att utföra studier här på deras patienter. Som sagt, 96 patienter gick igenom. Det var kvinnor i 65 års ålder upp till 85. Och då är du i regel benskör. Så att hantera de riskerna är vi experter på. Att kunna utesluta en risk till 100% kan vi inte göra. Men jobbar vi enligt maskinens funktion och med instruktörens instruktion, så har vi minimerat risken för skador. Och ingen av de 96 patienterna från KI ådrog sig en fraktur under de här 9 månaderna. Och det är ett av de viktigaste resultaten som vi ville kunna få ut av den här studien. Men med det sagt, ingenting är riskfritt. Precis som att kliva ut genom dörren. Det kan hända saker och ting. Vi lovar dig att du kommer in i en miljö som minimerar risken. Och särskilt då med tanke på den höga belastningen som vi erbjuder, så skulle jag säga att du inte kan hitta den någon annanstans med den här låga skaderisken. Så din säkerhet och trygghet är vår första prio. Och du kommer inte tillåtas att belasta särskilt tungt i början. Du kommer att följa vårt protokoll med att lära dig teknik, att bromsa in i de här belastningsrörelserna och att lära dig säkerheten i den tillsammans med oss. Och det här kommer du få chansen att känna på
Men också när du kommer under första timmen och andra besöket och tredje besöket, och där någonstans bygger vi upp din tillit till att du har valt rätt. Och skulle du känna någonting annat så är det ju som sagt väldigt mjuka värden i det här erbjudandet. Bra frågor. Ja, det kommer mycket frågor. Underbart. Vi får en till en ny fråga om kan man träna när man opererar för framfall? Framfall är vi vana vid hos oss. Vibrationsplattorna som vi står på jobbar vi bland annat med sittandes på. Med knipövningar och liknande för att stärka bukmuskulatur och egentligen hela det paketet som håller upp och håller ihop. Att jobba högbelastande kan vara en risk när man har problem med framfall. Därför jobbar vi här med en metod där vi aldrig tar i utan andning och avslappning. Vi jobbar långsamt. Det är ingenting som hoppar och stöter och far, utan du kommer få jobba med en muskelkontraktion innan vi lyfter och träna upp den här muskulaturen. Så jag skulle snarare säga att vi har potential att översikt hjälpa dig på det här området samtidigt som vi då tar oss fram och utvecklar andra delar. Så en jättebra fråga. Och det här är också någonting som vi kommer kunna gå igenom tydligare med dig personligen när du kommer in på ditt första besök. För alla ni kommer få fylla i en lång hälsodeklaration innan ni börjar, där vi får lära känna er tydligt, och med vår erfarenhet och expertis kan vi då guida er igenom vilka delar ni behöver tänka på extra mycket. Det finns 4 kontraindikationer hos oss. Jag kan ta dem på en gång för de brukar komma frågor på. Ni får inte vara gravida i tredje trimestern. Alltså den sista delen av graviditeten får ni inte komma till oss. För trycket i buken kan överstiga vad som är nyttigt för fostret. Ni får inte ha omedicinerat högt blodtryck. Högt blodtryck som är medicinerat är inga problem. Ni får inte ha ett aktivt brock idag. Alltså ett brock som stökar med. Det kan sitta i ljumsken, i magen, i olika delar. Då behöver ni hantera det först innan ni startar igång hos oss. Och det har ni faktiskt tid på er att göra nu fram till februari. Det kan vara så att man behöver uppsöka läkarvård. Kanske sätta in ett nät eller liknande, lagare där. Och sen går det jättebra att starta igång hos oss. Och sen finns det en muskelsjukdom som heter muskeldystrofi. Väldigt ovanlig, men det finns fall av den i Sverige, och om man har den så har man förtvinande muskulatur, och när man tar i med full kraft så kommer muskulaturen att förtvina snabbare. Det är en väldigt sorglig och tuff sjukdom som då omöjliggör för den personen att träna tung styrketräning, vilket vi klassar som. Bra frågor. Ja. Vi får lite mer frågor där om det är flera som känner att de vill lära mig mer på om vi kommer att skicka ut en inspelning. För er som nu vill bjuda med vänner på det här så kan det ju vara skönt för dem att liksom få lite information så de förstår vad det är ni har köpt till dem, eller om ni vill att de själva ska betala. Så vi kommer skicka ut en inspelning på hela det här föredraget så de i lugn och ro kan titta själva och förstå vad det är som har vad ni vill ha med dem på, bilda sig en egen uppfattning. Den kommer komma ut redan ikväll. Så fort vi är klara här så laddar vi ner den och skickar ut den till er i ett separat mail. Så att ni själva också kan titta på det här och om igen fram till februari. Så det lovar vi, att ni får mer information. Och jag påminner då, 3 stycken kan ni erbjuda samma möjlighet. När ni swishar för deras räkning. Vi ser att det kommer in en del dubbelswishar här på samma nummer. Det innebär att det är någon som har köpt det här till en vän. Då kommer vi ju kontakta er personligen allihopa när ni har swishat och bekräftar köpet och ta reda på vem den personen är och registrera in dem i våra register, så att den personen också kommer bli uppringd inför. Vi kommer kontakta dem direkt, men sen också få möjlighet att boka tid så fort som möjligt när vi är redo i februari. Vi har en fråga här. Lårbensfraktur med platta och skruvar hela benet. Kan man träna hos oss då? Lårbensfraktur till exempel i det här fallet då, med plattor och skruvar i benet. Det är vi vana vid. Det är många som har som sagt proteser. Vi har spinalstenos där man har gått in och stadgat upp vissa koter med skruvar och spikar. Och i det här fallet lårben. Så länge, återigen, som den här operationen har gått bra och din läkare godkänner att du är belastande i området, att det är läkt,
då kan du börja jobba hos oss. Och vi kommer jobba stilla och det kommer inte vara några rörelser. Och det kommer vara extra viktigt för dig som har mekaniska lösningar att belasta skelettet. För de här skruvarna fäster i levande vävnad. Och när skelettet blir skört, då släpper skruvar. Det blir som ruttet trä. Så det är extra viktigt att skapa stimuli runt de här plattorna och skruvarna. Så att de sitter där de sitter och sitter kvar. För de sitter där av en anledning. Så jag skulle säga att du har en exceptionell möjlighet att ta hand om det här området på ett kontrollerat sätt med vår hjälp. Vi har en fråga här från Gabriella. Tack för presentationen. Jag undrar om man kan använda vibrationsplattan och tenet om man har hysterektomi, operation, borttagning av livmoder efter cancerdiagnos. Just det. Frågan var, kan man använda vibrationsplatta och PEMT-teknologi, elektromagnetisk puls, om man har gjort en operation och tagit bort livmodern? Det kommer alltid, ni kommer märka, det kommer vara samma svar från min sida egentligen på allt. Vid sådana här specifika medicinska frågor så kan inte jag eller vi ta ansvar för den medicinska situationen, utan vi måste rådgöra med läkare. Och ni kanske redan vet att ni får träna, att ni får ta i, då är det klart. Då är ni välkomna till oss. Då är vi trygga. Är du osäker på det så har du gott om tid att diskutera med din läkare kopplat till det här. Nu var frågan också vibrationsplatta och elektromagnetisk puls. Och elektromagnetisk puls är jag inte ska ha någon kontraindikation kopplat till detta. Så länge operationen har gått bra och allting är läkt. Så är det snarare reparerande processer som kommer kunna stödja din kropp. Vibrationsplattorna hos oss är så finkorniga och finkalibriga så att det finns ytterst, ytterst få kontraindikationer idag på dem. Så där känner jag mig trygg i. Återigen, får du OK på att jobba fysiskt belastande i och runt det här området kommer du kunna testa på våra vibrationsplattor och själv utvärdera effekterna av det. Jag tycker du ska känna dig trygg med. Men i alla fall där det finns osäkerhet som är stark hos er så är det tryggt för oss och för dig att få läkares utlåtande bara. Men det är okej för dig att träna och belasta. Det är det ni ska få svar på. Vi har två frågor till som är anonyma som handlar om liknande då. Det handlar om EDS och tarmfickor. Det handlar om diafragmabrock. Om vi börjar med tarmfickor så har vi en hel del medlemmar som har problem med det. Det verkar vara extremt smärtsamt, tufft tillstånd. Hos oss är det ingen kontraindikation. Det är snarare så att det är liksom din egen upplevelse av det här och hur mycket det påverkar dig i form av ork och kraft och så som kommer att avgöra om du kan prestera här inne. Men vi har ingen kontraindikation i någonting det vi gör kopplat till detta. Den andra frågan var diafragmabrock. Ja, då kan det vara, det här skulle kunna vara en kontraindikation hos dig. Om det är så att du upplever att det här brocket förvärras av tunga lyft eller din läkare avråder dig från att jobba med tunga lyft, då diskvalificerar du hos oss. För hos oss så kommer kroppen ta i tungt och då är det tyvärr så att du behöver behandla det här först. Då behöver du uppsöka läkare, be att de tar hand om det här om det går. Lagar det eller sluter in det med ett nät som många kan göra. Och då kan vi tryggt säga att du kan göra det här hos oss fullt ut. Upplever du inte några problem vid tunga lyft eller att du kan träna och vara igång aktivt idag med brocket, då är du välkommen in att prova dig fram. Vi har medlemmar här inne som framgångsrikt jobbar med brock som inte är aktiva och stör så att säga. Jag har en bra fråga från Britta här. Vad kan ni säga om våra instruktörers utbildning och vad har för steg för kunskap? Bra Britta, bra fråga. Vad är det för kunskapsnivå på våra instruktörer? Jag är ansvarig för att certifiera våra instruktörer idag tillsammans med Malin. Så har vi liksom en kravbild på vad de ska kunna anatomiskt, fysiologiskt, hur säkerheten ser ut i våra maskiner och hur man kan avläsa en hälsodeklaration och screena igen när ni kommer in. Det har vi jobbat och utvecklat en metod för i 6 års tid. Så att de som får utbildning mot eller Jönköping nu kommer ju vara den
mest högkvalitativa utbildning vi hittills har kunnat utföra, för vi har så mycket erfarenhet idag kontra vad vi hade för 6 år sedan. Återigen, vi behöver kunna hantera kraven från KI och deras patienter hos oss, och det har lärt oss massor. Så allt ifrån att kunna bedöma en hälsodeklaration utifrån vår verksamhets krav på din kropp, alltså att kunna fastställa helt säkert att du är en person som kan gå igenom vårt system. Är det osäkerhet i det, så är alla våra instruktörer hänvisade till att hänvisa tillbaka till sjukvård först. Så vi kommer aldrig släppa in dig och genom dig i våra maskiner innan vi har suttit ner med de här hälsodeklarationerna och screenat. När det väl kommer till deras kvalitet i våra center, så är det ju en specifik utbildning de får, både teoretiskt hemma. Ungefär 40 timmar sitter de hemma och lär sig de här mest vitala delarna av anatomi och fysiologi som vi jobbar med. Sen är det prov på det, och sen så jobbar de vid sidan av oss praktiskt då i våra center innan de får grönt ljus att på egen hand ta er igenom. Så att all personal som ska igenom Siklas utbildning kommer få komma ner till Stockholm, eller upp blir det väl snarare, för att då jobba med oss sida vid sida tills vi bedömer att de kan det här. Så att, och vi kommer själva, jag och Robban kommer ni träffa när vi drar igång för att säkerställa det här. Ja, jag passar på att be lite om ursäkt att det blir korta svar, men det är full fart här, så att jag svarar kort och koncist. Och vi fortsätter med frågorna här. Vi har en anonym fråga om överrörlighet. Hur kan vi jobba med det? Ja, bra. Överrörlighet kan ju försvåra ofta när det ska göras tunga lyft och dynamisk styrketräning. Det kan ni säkert vittna om. Det är rätt att skada sig när lederna inte stannar vid den positionen som man skulle önska. Våra maskiner kan vi ställa in med hänsyn till detta. Så att du som är överrörlig kommer få sätta dig närmre i benpressen till exempel. Du kommer få komma närmre in i bröstkorgpressen. Du kommer få stå lite djupare i knäböj i skottkärrelyftet som vi använder för att stärka ryggraden. Just för att du ska minimera risken att hamna i en översträckning med tung belastning. Och då har du istället hittat ett verktyg som kan börja stärka en led som till viss del har blivit försvagad av den här överrörligheten då, och skydda dig mot framtida skador och få bättre funktion. Så överrörlighet jobbar vi aktivt med. Det är en del av utbildningen för våra instruktörer att förstå hur man ställer in en sån maskin i så fall. Och också titta på din kropp, hur den beter sig när den börjar uppnå de här riktigt höga belastningarna, och se och kolla så att ingenting hamnar utanför de här vinklarna som vi vill jobba i. Så överrörlighet skulle jag säga är en motivering till att komma till oss och prova på. Ja, jag kan bara dela lite allmänna känslan. Ja, vad roligt. Ja. Mina här som använder sig en vän till de här 10 platserna. Oj, vad roligt. Tack, mina. Jag blev glad och lite nervös. Vad är det vi gett oss in på? Men det vet jag egentligen. Vi är 2 stycken och ser mycket fram emot det här. Så det kan ju vara en känsla man har. Det var ärligt att säga att det känns lite nervöst. Vi har full respekt för det. Allt som vi har sagt här ikväll med alla mjuka värden och sånt gäller. Så att vi känner oss väldigt trygga med att du ska känna dig trygg. Och vi är snart framme vid februari och då får du komma in. Har du vägarna förbi Stockholm eller Malmö, är du välkommen in något av våra center. Om du inte kan hålla dig, så kan du få komma och träffa oss och våra medlemmar. Elisabeth frågar lite på samma del här. Att, om läkare avråder av medicinska skäl, en femurfraktur, betalas avgiften tillbaka då? Ja, bra att ni dubbelkollar med oss. Alla fall, det behöver inte vara medicinska anledningar till att ni ska få återbetalning i det här fallet. Vi är inte intresserade av att ha missnöjda medlemmar som har köpt något de inte vill ha. Det är vi inte intresserade av när vi startar igång i Jönköping. Så att ingen som kommer behöva fullfölja ett medlemskap med oss om ni får medicinska avrådan från läkare. Eller om ni när ni kommer in till oss känner att nej, men det här var ingen kul av någon anledning. Det räcker för oss. Då är det mycket bättre att vi tackar varandra för visat intresse och skiljs som goda vänner. Det är så vi jobbar. Så ja, full återbetalning om en läkare skulle i slutändan avråda. Så att ni kan ta del av kampanjen ikväll och i god tid hinna prata med alla läkare innan februari. Och återkommer bara till oss om det skulle vara något. Och frågan är, hur kan man ta del av studierna som har gjorts i Grekland och Sverige? Och kan man läsa mer? Jag skulle hänvisa till hemsidan.
Robban hänvisar till hemsidan när det gäller forskningsläge och information. Där har ni ett par timmar att gå igenom innan ni återkommer till oss med fler frågor skulle jag säga. Jag kan också tipsa om YouTube. Där har vi väldigt mycket inspelat material de här 6 åren. Det finns jättemycket information där. Ni kommer få se väldigt mycket av mig. Jag var där och var lite ansikte utåt och informera mycket. Så om ni går in på YouTube eller skriver ner det här bara nu. Att ni går in där och skriver in Osteostrong Sverige. Så kan ni hitta liknande föreläsningar som ikväll. Och annan typ av information från våra center och från våra medlemmar och liknande. Allt vi har gjort under 6 års tid finns där egentligen. Så där kan jag också bygga på kunskap och trygghet och energi nu fram till februari. Så det är en stark rekommendation. Och det är som det är många frågor om när vi kommer ut med ett utskick. Så att målet är att komma ut med ett utskick här inom 30 minuter. Jag vill säga innan ni är lovar. Innan ni är lovar. Det beror på när vi svarar på frågor här. Så att vi håller upp att ni är nästan 50 som fortfarande sitter kvar. Det tar vi som ett gott tecken. Verkligen. Ja, fantastiskt. Det har varit mer än 100 stycken som varit med oss live idag. Och vi har bara gjort en liten annonsering att vi är på gång. Så att det känns som att vi gör rätt att komma till Jönköping. Ja, verkligen. Ja, men ni ska verkligen känna att ni är först på bollen. Det finns inga andra Jönköping som har fått den här informationen förutom Sorab och Sofie. Så ni har verkligen hittat hit först. Och det här erbjudandet som ni har ikväll kommer vara helt unikt. Vi kommer ha flera presentationer innan vi drar igång. Men vi räknar med att sakta höja upp priserna på de här erbjudandena till våra ordinarie innan vi är framme i februari. Så att ni gör helt rätt i att vara med här ikväll och ta del av erbjudandet. Och som sagt, ta möjligheten att ge bort det till någon som ni tycker mycket om. Eller en ovän för den delen. Kanske kan bli vänner efter det. Jag tycker att ni som är kvar nu, om ni sitter med en fråga som ännu inte är besvarad eller om det är något som var otydligt, skicka in det mejlet nu till info@osteostrong.se. Vi hänger kvar här ett par minuter till i den här formen. Och sen fortsätter vi att prata med er på mejlen under kvällen. För er som har frågor, ni kommer få ett utskick innan klockan 9. Så det hinner ni titta på innan ni går och lägger er. Och repetera alltihopa. Och ni kan också vidarebefordra det mejlet till vänner i er närhet. Så fort som möjligt ska vi få ut det. Robban kommer sätta sig så fort mejlen har lugnat ner sig här. Så vi ser om det kommer in om er frågan nu. Har det kommit något? Ja, men det är väl ett par frågor som är hur ser processen ut när vi öppnar? Vad händer första gången vi öppnar dörren och första veckorna? Bra. Det vi planerar är för er nu som tar del av de här erbjudandena tiden. Ni ska få komma in först av alla. Även ni som enbart väljer att mäta er bentäthet ska få information om det under veckan här. Så att i slutet på januari, eller så fort lokalen är redo att börja ta in er på ett säkert vis, så att det är liksom klart och byggt som det ska vara, så kommer ni vara de första som bjuds in till oss. Och då kommer det vara en liten smygöppning i tanken där ni får komma in i lugn och ro och vi tar hand om er i en hel timme, en och en. Och ger er en genomgång och lär känna er. Sen kommer ni börja er medlemsresa som alla andra från februari när vi öppnar. Vi kommer ha en första vecka som är en öppningsvecka. Och då kan det vara så att ni redan har kommit igång och ni är redan hemtama där. Men då kommer det hända väldigt mycket kul i och runt centret. Som ni kommer få ta del av och vara en del av om ni vill. Så att mycket nu handlar också om att all information som kommer in nu under kvällen från er kommer ju generera att vi kan börja kommunicera tillbaka till er. Även ni som inte tar del av ett erbjudande här ikväll kommer säkert kunna ha möjlighet att göra det längre fram. Så vi kommer fortsätta informera er också. Så att vi lär känna varann under tiden. Och ni kommer alltid vara välkomna till oss. Så det kommer hända mycket. Vi kommer vilja ha en större föreläsning i samband med, är det i närheten av centret, närmare februari, så att ni kan själva komma och lyssna, men framförallt skicka vänner och bekanta som ni tycker ska ta del av det här. Och då kommer vi kunna ses fysiskt på
på föreläsningar och kanske kunna vara i centret och känna och klämma på maskiner och sådär. Någon som frågar, får man titta in genom fönstret på centret? Man får titta in genom fönstret om man går förbi. Då kommer ni se de där inplastade maskinerna än så länge som Zorab filmade idag med Sofie. Våran tekniskt ansvarig Henrik åker till Jönköping på fredag. Om en vecka. Nej, nu på fredag. Jo. Nu på fredag åker han ner till Jönköping och packar upp dem där och installerar dem. Och sen ska vi bara snygga till i lokalen och göra den redo för vår verksamhet som är bara några månader bort. Så att det ni gör idag, alla ni som swishar in och tar del av det här, det är att ni skickar in en enorm energi i vårt arbete och särskilt Zorab och Sofis. För nu har vi våra första 30 medlemmar här snart registrerade och det ger oss massor med energi och kraft. Så tack ska ni ha, ni är så varmt välkomna. Och använd info@ostertron.se för att kommunicera med oss idag och imorgon och framåt. Så fort ni har frågor och funderingar, skickar in det där. Så lovar vi att vi ska svara löpande här. Ingenting ska behöva kännas hängande i luften eller löst fram till februari nu. Utan nu har vi börjat en relation här som vi vill bygga på. Den värdesätter vi jättemycket. Ja, nu ska vi se. Vi har några till några frågor till här. Ja, ni ger er inte. Fantastiskt. Vi har en Åsa som undrar, kan man använda sitt medlemskap på andra anläggningar i Sverige om man får besök? Åsa undrar om man kan använda medlemskapet på andra anläggningar om man är på besök. Svaret är ja. Du kommer som medlem ha möjlighet att komma till Stockholm i de tillfällena du passerar där. Och är du i Skåne och Malmö så är du varmt välkommen. Jag kan också avslöja för er, det är en liten hemlis, att vi har Göteborg väldigt nära att öppna i samma andetag som Jönköping. Så att, där kommer ni också kunna utföra er träning förhoppningsvis under 2024. Om ni till exempel jobbar eller semestrar eller har vänner där. Så kan man, behöver man inte missa sin vecka. Utan då kan man träna i de centren. Så det kommer ingå möjlighet för er att växla mellan center i hela Sverige. Vi tar en sista fråga. Sista fråga. Ja, först och främst kommer många tack. Så att det är något vi returnerar. Tack. Ja, verkligen. Tack själva. Tack snälla. Helenas fråga är om jag väljer donator under mitt liv, vad blir månadskostnaden efter det? Tack för frågan. Om ni väljer 899 som första månadskostnad så kommer ni fortsatt att betala 899 under hela 2024. Hoppas det var tydligt. Så 899 är er fortsatta månadskostnad under hela 2024 med allt inkluderat. Minimum. Det kan mycket väl så vara så att ni får behålla det priset längre. Det garanterar vi med det här erbjudandet. Så ni får lång och god tid på er att utvärdera effekten med oss till billigaste priset möjligt. Ja. Men då är jag omsvar för att också kunna komma ut med information som jag behöver, så knyter vi ihop. Jag kommer säga så här. Jag kommer flytta dig till mailboxen och sitta och svara. Ja. Och jag förbereder informationen. Så att vi går inte lägga oss på oss alla frågor svarade. Så brukar det vara efter den här föreläsningen. Ja. Så jag sätter mig vid mailen. Så att mig får ni prata med nu via info@ostertron.se. Jag kommer vara på den. Jag lovar att jag svarar på den fram till midnatt idag. Det kan jag garantera. Brukar få pågå så länge. Men ni får gärna skriva frågor direkt nu. Så att jag har möjlighet. Ja, hoppas att du har inte lyssnat. Nej, just det. Mm. Jag har förvarnat att det kan bli sent ikväll. Ja, så är det. Det är det. Tack så mycket allihopa. Vi ser fram emot att träffa er i Jönköping inom kort. Ja, och jag tror både du och jag också vill avsluta med att rikta ett stort tack till Zorab och Sofie med familj och svärfar som gör det här möjligt. Vi är stolta över er och det här har varit en fantastisk fin kväll som ni har varit med och bidragit till. Tack till alla som har lyssnat live. Tack till att ni nu rekommenderar oss vidare. Tack till att ni kommenterar vidare. Vi vill väldigt gärna lära känna er. Så ingen fråga är för konstig eller dum. Den vill vi ha. Vi har förmodligen svaret. Mm. Tack för ikväll. Tack så jättemycket. Ta hand om er. Vi ses snart. Hej då.